Tables are turning again. Ja. Hur många Sätt kan man vända ett bord på egentligen. Det är väl lite grann frågan i det här nu skulle jag vilja påstå. Vi är en. Vattendelningspunkt, en vattendelare. Vägkorsning. Ja. Ja, konstigt. Växel. Punkt. Ja. ja, man kan ju vända på bordet. Så här. Det brukar man ju säga man ska vända och spela. Sådana grejer. Det brukar man göra. Men man kan ju vända på bordet så här också. Ja, uppsida ner liksom. ställer allting på huvudet. Men då gäller det kanske att man har sett till att en massa saker är klara. Mm landskap och lag byggas. Ja. Mm. Det är kanske här är en sån dag då man kan få se ungefär hur ja, det håller. Där. Eller inte håller kanske. Och då blir det kanske ett annat kommande utvecklingsförlopp som kanske ser lite annorlunda ut men egentligen är det ju samma regissörer hela tiden bakom alltihopa. Mm. Märkliga tider. Fantastiska tider. Härliga tider, som Thor Modéen uttryckte saken en gång i tiden. Ja, det är ju väldigt speciellt, det här, måste jag säga. Mm. I Sverige. Vården går på knäna. Korruptionen finns inte. Regeringen är ärlig. Mm. Ja, jag vet inte. Vården på 6 miljarder kronor. Ja, Kristoffer är oroad över läget. Ja. För trots allt är det väl så att sjukvården går allt för jävla mycket på knäna. Ja. Hur konstigt att det kunde bli så där? Är det någon form av... Ja. Man kan i alla fall inte det... klaga på iver när det gäller offentlig konsumtion. Vad kan det bero på? Uh, det där C-et va? det. Mm. Alltså var det något med investeringsefterfrågan och grejer. Ja, uh, konstigt. Handelsbalansnetto. Anne Keynes. Stockholmsskolan. Myrdal. Och uh, sen också kanske. Uh, kanske det var några mer också. Jag vet inte. Jag ska titta på Stockholms Har det varit? Jag minns inte riktigt. Nej. Inflationen. Matpriserna höjs igen. Där sticker det iväg. Är inflation Det börjar nog fastna nu det här som jag tjatat om. Min... I alla fall en gång förra veckan minns jag, jag sa något om det tror jag. Eller kanske inte gjorde det ens. Det var veckan innan. Tiden går ju så fort man har roligt. Ja, kära ni, det är den fjärde mars. 2024. Mm. Ny vecka. Det är dags för ett måndags ny. Ja. Det gäller att tänka på vertikalrotationen i skulderbladen här i världen. Tro mig, det kommer att bli mer viktigt än vad har varit någonsin tidigare. Mm. Nervsystemet, ja. Neuromuskulär intelligens. Mm. Men först som vanligt och alltid. Tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är en del av allt, en del av Gud. alltså Gud är allt, står det i den här boken. Ja. Det verkar vara liksom en ja, semantik, en slags eh, prosa som är... Ja, kanske inte just så märkligt kanske just det som är poängen. Den som förstår att läsa igenom, den som förstår att uttolka, tolka Hela tiden tolka, tolka. Sa inte Jan Halper hej någonting och sånt. det hänger på läsarna. Ligerat, någon inte ligger negligere est, sa farmor. Mm, rörde inte min. Mm, jag kunde det utan till efter nu tag. Jag var inte så gammal då. Jag smög väl till några uppslagsverk där och tittade igenom. Sen. Ja, tänk hur det kan bli alltså. Mm. Det är inte så svårt att se nu. Det handlar om optiken. Bilden. Skapa förståelighet. Mm. Det största, absolut, det absolut största tack för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Det här är lite grann av eh, den här gamla grejen att man inte vill röra, ändra på ett vinnande koncept. Men det blir ju aldrig på lång sikt eftersom det enda som är konstant i verkligheten är förändringen. Så man måste hänga med här och försöka anpassa sig hela tiden. Det räcker inte bara att stanna vid en viss given punkt. Ibland kanske man måste hålla upp lite eller ja, bromsa lite i alla fall för att inte tappa kontakten. Mm, det gäller ju att få med sig. Vara tydlig för tillräckligt många i vart fall så att fler kan bli tydliga. Eller göra sig själva tydliga. Eller tydliggöra sig själva i förhållande till omvärlden. Så tack för att ni tydliggör er själva för omvärlden. Det är grejen alltså. Ja, omvärlden då. Helgens begivenhet, i alla fall en av helgens begivenheter, ska jag väl säga. Var det ett avlyssnat samtal mellan tyska militärer om möjliga attacker på Krimbron? Och, och det här kan ju orsaka spänningar då mellan Tyskland och NATO, för tyska regeringen vill ju inte riktigt se vid det här på något vis. då. De tycker att det verkar dumt alltså. och enligt Wall Street Journal säger militära tjänstemän i avlyssnade samtal att trupper från Storbritannien, Frankrike och USA redan befinner sig i Ukraina för att hjälpa till att upprätthålla avancerade västerländska stridssystemet. Faktum som alla länder och i synnerhet och Tyskland förnekar i det här då. Och, och Som vi har sagt det här med om nu Ukraina ska avnazifieras och, och Ja, tyskar som håller på med sån här totalitär eh, verksamhet och måste bekämpa Ryssland till varje pris. Det går inte ens att samtala med Ryssland. Många då, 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 de är liksom lite yber då, tyskarna. Det, det, det känns igen någonstans historiskt. Och det här igenkännandet är ju inte minst för oss svenskar. Gud ske pris att Hermann Göring sökte skydd i Sverige efter ölhallscupen 23. Mm. Det var ju märkligt, det måste finnas, det funnits en viss förbläs i de sammanhangen ändå. En, en, en förbläs som kanske aldrig riktigt har tydliggjorts på det sättet som den borde ha tydliggjorts. Kanske har det funnits också, även i Tyskland, influenser, rörelser som anammade de här idéerna. Hur var det med de där idéerna? Var det, det var inte något konstigt. Det var en, den här rasbiologin, var kom den ifrån då? Ja. Första rasbiologiska föreningen, första rasbiologiska institutet. Raser, vad skulle man med dem till egentligen? Mm. Trodde man på dem själv? Ja. Herman Lundborg trodde ju uppenbarligen inte på dem. Pyrsling med rasblandning med någon annan forskare som mänskligheten känner till, Håller jag på att säga. Men han var i varenda kåta, nej fru, jag på att säga, men i varenda lappkåta i alla fall. Mm. Det var ju konstigt. Var inte det rasblandning då? Det verkar inte det verkar vara politiskt det där, faktiskt. Sven Hedin, han, var han är intresserad av sånt där, tror jag Han var ju idol för den här lilla mannen med mustaschen också. Och för han himler också. Konstigt. Mm. Avnazifiering av Ukraina. Avmilitarisering och neutralisering. Ja, Sveriges neutraliteten har väl varit lite sådär kanske. Lite otydlig kanske, inte helt klar i alla lägen och ur alla perspektiv. Nej, det tror jag bestämt inte. Nej. Avmilitarisering. Ja, militäriskt har vi nog varit ganska länge. Ja, vi hade ju indelningsverket ända fram till 1904, jag var med. Så alla skulle veta vad de tillhörde för någonting. Ja. Uh. Och så hade vi den här säterifriordningen 1623. Uh, när Lars Skytte av Sätra fick Skogs Ekeby herrgård. Mm. Där var han uh, unge lovande. Uh. Han höll också på med indelningar. Det gjorde han minsann, Linnea. ja. Uh. Mm. Det ja, var mycket märkligt det här alltså. Verkar gammal gått hand i hand med kolonialismen lustigt nog också. Mm. Enligt Wall Street Journal säger militära tjänstemän i avlyssnade samtal att trupper från Storbritannien, Frankrike och USA redan befinner sig i Ukraina för att hjälpa till att upprätthålla avancerade västerländska stridssystem. Ett faktum som de här länderna förnekar. Ja, det tror fan det. Informationsläckan har orsakat raseri i Tyskland och kan leda till ansträngda relationer med Tysklands NATO-allierade, stod det i artikeln. Det anges också att befälhavaren för tyska flygvapnet i februari samlade sina högre officerare för ett hemligt eh, möte för att diskutera den möjliga leveransen av de mest kraftfulla tysktillverkade guidade eh, ja, till Kiev, långdistansvapen skulle kunna användas för att förstöra Kersbron. Mm. De diskuterar ju om alltså, telekrigsmiljön eller telekrigsklimatet kanske man till och med ska säga, är av sån art och natur att det lämpar sig nog inte med massa signalering. Utan man diskuterade om man skulle ta USB-minnen och föra rent fysiskt och programmera på plats då. Mm. Ja, det där var ju olyckligt. Mm. Det är lite för olyckligt nästan. Mm. Ja, frågan är alltså. Men, men det är klart att det ju, måste man ju säga, är en rätt så gedigen insats om man ska se till uh, Tysklands förhållande till främmande makt. Så det måste ju vara avskedsgrunden, i alla fall löneavdrag, måste det ju vara på sånt, det tror jag nog. Till och med i Tyskland. Mm. Fast den ganska så grundmurade kopplingen till djupa staten. Ja, ni minns ju det där med öst och väst och underrättelsetjänster och ja, experten på ja, Sovjetunionen. Han den där uh, killen som var kompis med Tede Palm och Birger mer Han ja, mm, just det. Gelen. Mm. Mm. Det var ju konstigt. Det sitter ju ihop så himla hårt. Och inte bara på en front utan precis hur många som helst liksom. Ja Kupperna i Syd och Latinamerika, vad har de gemensamt? Mm. Vem drog det längsta strået ur ett vinstmaximeringsperspektiv? Mm. Tänk att USA aldrig kom på att ta det själva. Det var konstigt. tycker jag De var, ju, verkar ju i alla fall vara ganska giriga, de här John Brennan och det där gänget. Mm. Men det kanske kom först senare. där. De var sanna altruister på den där tiden runt, vad ska vi säga 50 till 70 kanske. Mm. Ja, det, vi, det måste de ju ha varit. För det, det var väl som shahen sa, va den yngre shahen. Han ville inte ha mer makt än den svenska kungen i alla fall. Mm. Ja, jag vet inte. Eller om det var hans farsa som sa det, det vet jag inte, inte riktigt. Säkert faktiskt. Men Jag tror det var den yngre upplagan i alla fall. Och ryska undersökningen visar att västländer utvecklar och levererar kemiska stridsmedel och krigsföringsmedel till Ukraina, säger Rysslands biträdande industri och handelsminister Kirill Lysogorski. Han noterar att Ryska federationen kommer att bilda och presentera en bevisbas för användning för det tekniska sekretariatet för organisationen för förbud mot kemiska vapen. Haber säger vi då. Bors säger vi också. Eller Haber säger Bill och Bosch Mm, Kanske snarare. Maja Grädno säger ingenting. Mm. Det lägrar sig ett mörker över Skogstibla. Kanske även över Uppsala universitet. På tal om ras, rasforskning, för det är inte så långt däremellan. Nej, det är ju inte det. Mm, vet han Knut som han som skrev det där, va? Det där Uppsala universitet verkar märkligt. Det är som en liten kurort för intellektuella avarter. Men det är klart, de är ju rätt, så vad ska man säga egentligen? Det är ju det som är det viktiga, att tänka rätt. Ja, inte utanför boxen, det går inte. Åsiktskorridorens väggar äro. Mm. Ledande och fasta. Mm. Därtill har man sig att rätta. Mm. Ja, det är en tid som aldrig kommer tillbaka som någon tid. Det ju ingen tid, alltså. Men den här tiden är anmärkningsvärd ur ett förändringsperspektiv och speciellt nu. Den här veckan tror jag är jätte, jätte speciell alltså. Faktis, jag tror det är riktig bordsvändning nu och det är inte att snurra tillbaka till att den djupa staten ska ha så säga, sin gamla fina makt som de har haft. Så det, nej, det är inte det. Alltså. det här kolonialväldet har haft sin era, sin glans tid. Alltså. Ja. Det är ju lite så där alltså. Mm. Det verkar mera som att bordet kommer att hamna upp och ner. Mm. Så är det ju. Frågan är vad som sitter fast i bordsskivan då i verkligheten och vad som inte sitter fast i bordsskivan utan bara skramlar loss och faller ner på golvet. Ja. Sen får man väl vända tillbaka bordet då och se vad som står där det står så att säga. Mm. Lite så va? Jag tror att det kan vara en liten bra metafor. En sak som inte sitter fast i bordskivan är i alla fall det är underlivsporslinet. Men han ska ju stå i badrummet å andra sidan och skämmas alltså. Hyskvasken alltså. Mm. Det där vet inte jag om det är, är riktigt lämpligt. Att man, man har en bror som heter James då som bekräftar att kines, ett kinesiskt ursprung på Ja, 40 000 dollar som han skrev till sin bror eh, ja, Joe Biden. Det kanske inte är så skit skitbra just nu i de här tiderna. Mm. Det känns som att den demokratiska sidan, DNC-sidan alltså. Mm. Jag tror att de har problem organisatoriskt. Jag tror de har problem med massor med saker. Jag tror de har problem med, ja vad ska vi säga? Ja, alltihopa helt enkelt. Det är ett tänk vad konstigt. Julian Assange, ännu mer konstigt. MS-13, gänget. Ja, de där som dräller in i Mexiko. Har vi fått några sådana hit också kanske? Det vet inte jag men äh, kanske inte ändå. Det kanske skulle märkas. Jag vet inte. Men för all del, alltså, det här är en rävlya på det sättet. Ja. Tolkar man det så så... Just mm. det, inte hette Ja, egentligen. Mm. Linklater hette ju Linklater, han med blåser på månen, och det hette han då med tanke på att man skulle förstå saker lite senare när man blev äldre. Det var ju det sant helt enkelt. Det grävdes ju mycket där på slutet om inte annat. Det var inte utan att man tänkte på, i mitt fall, att man tänkte på sådana saker som musketunnlar och sånt. Mm. Men, och jag frågade en gång fadernet då så här, men du om allt är så jävla hemligt, varför berättar man vad som finns här? Det gör man ju inte, säger han bara, så var det med det. Ja. Nej, det gör man ju inte. Det kan man ju tänka sig. Mm. Konstigt. Men Man förundrar då som liten kille, där man fick gå ner i de här dockorna när de var tomma och så låg det liksom en jagare där. Det var ju väldigt konstigt. Den var ju jättestor när man stod under den, alltså. Mm. Det måste man ju säga. Mm. Ja, det var konstiga grejer. Mm. Och det, men det var i alla fall mycket roligare tyckte jag på den här delen att flyga helikopter. För det tyckte jag inte var så roligt. Det hade jag övat på en hel del. Alltså. under jagar hade jag aldrig övat Jag hade försökt, förresten, jag hade försökt simma under Oskar Anders som var sån här där räddningstjänstfartyg. Och man hade sån här, ja vad man säga, räddningstjänstskolan. Men, men eh, i alla fall, man hade något som hette SD-skolan, skeppstekniska skolan. Där man övade och eldade. Och Ett pansarskepp var ju ganska hårt i skalet så det kunde elda många gånger utan att det smälter, om man säger. Mm, sådär, så. Men han skulle simma under fören där tänkte jag då. Ja, det var väldigt, det var inte så långt in på skeppet om man säger sådär. så. Det var, det var nog knappt en meter eller så där. Han kom ju under i alla fall. Inte under det breda alltså. nej, nej. Men fädernet han simmade där. gjorde han faktiskt. Var, och då var man mest rädd att han inte skulle komma upp faktiskt. Ja, det här med James Biden alltså, det här är speciellt. Eh, Bror till presidenten, alltså, har ja, erkänt det här och under senaste riksrättsutredningen har ja, han givit vittnesbörd om att han skrivit en check på 40 lax då, eh, dollar. Ja, och eh, ja, 17 alltså. Då var ju Obama president och visste inte Obama om det här verkligen? Vad gjorde underrättelsetjänsterna? Tyckte inte de att det här var konstigt? Borde inte de ha reagerat? Och, och då verkar det ju vara jättekonstigt om, om de vidgår att han håller på på det här viset. Eller var det ett infiltrationsförsök från amerikansk sida på... Eller mot kineserna då? Den homogena kinesiska statsapparaten och det kommunistiska partiet. Var det så det var kanske? Eller var det, var det inte så, fanns den djupa, till och med så illa så att den djupaste staten fanns i Kina? I sådana fall är det ju en veritabel katastrof förtroendemässigt med de här 40 000 dollarna, bara dem, alltså. Det är implicit talar ju om en massa, massa, massa saker. Mm. Ja, nu verkar det vara så att det är bråttom att få Joe Biden att bli lite mer krasslig. Ja. Och det verkar ganska bråttom att få Donald Trump att verka krasslig också. Och kanske det hänger ihop? Kan det vara så att Donald Trump måste se mm, krasslig ut? För han tänker minst han inte släppa det där. Nej. nej, det går inte. Nej. Han kommer nog dra det där till Barack Obama. Ja, så är det nog faktiskt. Så Barack Obama, han är ju gift. Eller jo, det måste de väl vara ändå. Va? Ja. Men, men hur går det där, taget du denna man och kvinna och såna här grejer? Hur går det egentligen till? Har ja, man ljuger för Gud då? Eller är Gud, han tror att det finns? 7438 känner var det 4362 362? Jag minns inte. Ja, det där är ju svårt att veta, alltså. det kan man inte veta riktigt. Fast det måste kanske finnas lika många gudar som det finns människor. Är Gud samma sak för alla människor? Nej, ja, det är den ju inte. Äh. Även om den är allt. Ja, så långt borde alla kunna vara eniga, men sen då? Alla känner ju till olika många saker, eller olika saker i alla fall. Ja. Ja, det innebär ju att Gud per definition, funktionsmässig definition, blir olika saker för alla människor. Mm. Alltså, någon entydig definition av det där, det har vi ju inte riktigt sett av någon anledning. På så vis är det ju smart författat. mm Ja, jag vet inte. Eller så kanske jag vet det. Mm. Och ja, man eller från James Badens sida så här jag man att det rörde från ett Peking CEFC -E China Energy-företag. Har vi hört talas om det tidigare? Det har vi va? Ja, det där är ju faktiskt lite konstigt. Det kan man ju säga. Mm. så finns det ju de här andra också. Panda hette något, va? Electronics. Ja, ah. och sen alla de här techmiljardärerna. Josef, da, Jack Ma, Nielsen och så vidare. Mm. Det verkar konstigt faktiskt på hela vägen. Opiumkrigen, förlängningen på, förlängningen på opiumavtalet skrevs av Gustav Oskar som sen åkte till Turkiet och, och lagom till freden i Lausanne och upplösningen av det Osmanska riket. Det är jävlar till att vara i farten på platser där det passar sig. Hela tiden. Överallt. Det kan man inte säga något om. Mm. Man kan ju säga att centrum på Sverige, Sveriges mittpunkt. Ja. Sveriges mittpunkt, ja den är lite lite centrum ändå, för det är i närheten där allt det här. Evjan som har lett oss hit till där vi idag har uppstått alltså. Det är inte särskilt många meter från Sveriges mittpunkt till djungan. Nej, det är det inte. Det är klart promenadavstånd. Mm. Det är det ju. Mm. Ja. Speciellt. Det ligger centralt skulle man kunna säga. Mm. Ja, och i Biden-fallet så finns det alltså bankdokument som har tagits in då. Och Ja. Mm. Det är väl lite tråkigt kanske, för det är ju vad det är då. Ja. Och... Det är inte de enda pengarna naturligtvis i de här sammanhangen och man har till exempel en grej man höll på med. Det handlar om Argentinas 4 G-nätverk och eh, man hade gett eh, James Biden i uppdrag att hantera ett försök att eh, locka den mexikanska miljardären Carlos Slim att investera i Argentinas 4 G-nätverk. Vem är det som håller på med telefonerna i Argentina tro? Det är samma företagskonglomerat i alla fall som har dragit den största vinstlotten i alla de här latin och sydamerikanska länderna som har utsatts för såna här militärkupper eller vad vi ska kalla det för. Fast det är ju inte någon militärkupper egentligen. De är bara någon form av effektu effektuerande arm för underrättelsetjänsterna. Mm. Ja, militären får ju sina underrättelser, det spelar ju ingen roll liksom, om de tror, vill eller kan. Nä. Underrättelserna, informationen där, den är ju liksom ledande. Utrikesdepartementet så är beroende av det där. Det finns inga utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst. Det finns inga underrättelsetjänster som klarar sig utan en telekominfrastruktur. Hur är det i Ecuador? Mm. Hur är det i Etiopien? Ah. Mm. Ja, jag vet inte. Vi kommer säkert tillbaka till det. Ja, fantastiskt alltså. Och det här är ett internationellt affärssystem som har bedrivits av familjen Biden. Mm. Clintons sår hos lojala landet. Clinton. Biden. DNC. Donna Brasil. Mm. Och hon, då? Med datorn där också. Ja, just det, hon också. Det var konstigt. Julian Assange, Settridge MS-13. Barack Obama, som sagt. Ja. Benghazi. Mm. Benghazi Gate. Mm. Stevens. Mm. Khashoggi. Mm. Vi sitter ihop, alltså. Vad konstigt. Kan man ha vetat om det redan från början? Planläggningen verkar ha pågått länge. Ja, jättelänge jätte, Ja, vi har ju varit... I alla fall så vi kan säga att vi har kommit fram till att eh, Vladimir Putin han tillsattes där av Jeltsin. Och, och det var inte bara för att Jeltsin var bakfull. Det fanns lite mer tanke bakom det, tror jag. Ja. Han sa väl det på slutet, han bad om ursäkt till det ryska folket, att det gick inte att göra så snabbt. Så... Nej. Det gick inte att dra i mål på den tiden. Nej. Så gick det ju något decennium till sådär lite drygt innan Ryssland kunde föra en utrikespolitik och innan man kunde börja intervenera i Syrien och innan Recep Tayyip Erdog Erdogan sköt ner ryska bombplanet. Putin som aldrig har visat några sådana här speciella känslor så där. Alltså, han är ju rätt kall. Det är helt galen. Alltså. Ja. Konstigt. Mm. Mm. Och sen blir det statskupp där också, 16. År. Men då räddade de Ryssland. Reser på Taip Ja, det var väl snällt. Och i all välvilja så strömmar du i deras varma ryska hjärtan. Så resa. Vill du inte ha ett 400-system eller några stycken kanske till och med? Bra. Ja. Jo, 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 är den gamle fotbollsspelaren som vet hur man spelar boll. Det är, tackar jag så hjärtligt för erbjudandet. Ja, jag tackar ja. Så kom de överens. Konstigt. Ett Sådant strategiskt system som kan avlyssna allt. Ryssarna ja, bara gå bort det i princip. Och fort gick det också. Mållåsningen fungerar ju inte på de här revolterande officerarnas flygplan heller. Jo, mållåsningen fungerar förresten, men det var avtryckaren som inte fungerar. Fast det vet man ju inte riktigt hur det där var. Nej, vi vet ju inte ens om planen kom upp i luften egentligen, alltså. Nej, det vet vi ju inte, men i alla fall, nu var det ju så här det blev. Mm. Teatern ser ut så i alla fall. Vad som skedde i verkligheten, i luften och på marken, Nu vet inte vi. Sen har det ju varit massa såna här grejer. Det är jättekonstigt alltså. Mm. Italien tänker dra tillbaka luftrumsförsvaret från Slovakien. Ja. Oh. Konstigt alltså. Mm. Och, och man tyck, tyckte alltså inte det, ja, att det här patronsystemet var, var någonting att ha. Det, det köpte Sverige istället då, eller motsvarigheten i alla fall. Ja. Oh. Oh. Ja, det här är ju lite speciellt ändå. alltså. Och... och mm, ja, vi får väl se hur det blir. alltså. Ja. Och den här domaren där som har... Eh, ja... Konstigt, alltså. Och, och den här åklagaren. Ja. Bunny Willis där. Mm jobbade i 2008 års Obama-kampanj där alltså. Ja, hennes biträdande då. biträde då. Ja. ja, jag vet inte. Alltså, det här är ju väldigt, väldigt konstigt. Alltså, det verkar vara som det är bara ett märkligt kluster som inte borde kunna finnas i moder, modern mm, välutvecklad demokrati. Men det är ju ingen demokrati i USA. Det är en republik. Ja. Det här med rösta alltså, och partier och såna här grejer. Partier kan ju vara statiska. Stenpartier står ju där de står ofta. Ja. Mm. Det måste ha någon form rörelse helt enkelt. Dynamiken. För partier måste ju liksom bli obsoleta om de inte rör på sig, utvecklas, följer med i utvecklingen. Mm. Och om partiet som sådant inte har Kanske som syfte att främst utvecklas utan att konservera maktstrukturen så blir det otvivelaktigt så att förr eller senare kommer man för långt bort ifrån verkligheten i sin beskrivning av densamma och blir obsolet. Det ligger liksom i sakens egen natur. Kanske man ska tänka på det också. Det vet inte jag om man ska eller borde, men ja, jag tror det i alla fall. Ja, som sagt alltså. Mm. Och, och det, Namnet DeSantis figurerar här i olika sammanhang och jag ska inte göra mig till eh, ja, tolk för varken det ena eller andra. Jag bara noterar att det är så. Och, och Vad det innebär det vet jag inte egentligen. Nä. Och Den här Willis har ju en romantisk relation med Wade och, som vi har pratat om flera gånger. Så Det, ja, det är lite pinsamt nästan. Alltså. Faktiskt. Ja... Det är mycket som händer helt enkelt och eh, den här veckan blir någonting helt i hästväg. Och redan idag klockan fyra då så kommer amerikanska högsta domstolen meddela om huruvida man begriper att delaktigheten i det här ja, in, in, insurrection eller upproret, då, om den är belagd eller inte. Det var, vad anbelangar Donald Trump, med andra ord, man har sitt eget öde i händerna. För om han blir friad, Donald Trump, vem var det då som anställde upproret, ställde till upproret? Den frågan reser sig ju direkt, och då. då är det någon annan, om inte han är delaktig. Vad är det här för någonting egentligen? Var det de här individerna själva då? Och det är därför de har fått så höga straff, kanske men det har man ju inte sagt tidigare. Domstolen, alltså amerikanska högsta domstolen, aviserar på söndagen att beslut i ett fall kommer under måndagen. Domstolen angav inte vilket av tre möjliga. Men det här är alltså någonting som inte har egentligen så mycket med Donald Trump att göra som det har med högsta domstolen att göra. Äh. Man kan ju säga det att om de eh, säger att det får vara så, man får inte vara med. Ja, då är det ju vad det är för högsta domstolen. Då kan man väl säga att det är kalkat. Ja, det kan man säga. Då kan det gå jävligt fort här nu. Så det får vi hoppas att det inte blir. Det är ingen bra. Vi är inte på långa vägar klara med att ta oss dit vi ska. Det ska jag framhålla med en fas alltså. Det är inte så att folkbildningen tar slut måndagen den 4 mars 2024. Det är inte så alltså. Det, men det tror jag ni förstår alltså. Mm. Ja. Eh, det mest eh, uppmärksammade av de här casen är Colorado då och där finns det ju de här arbetarställena och, och, och så. Det är ju som befolkningens ja, vad ska man kallar det för? Befolkning, den breda befolkningens aspen Colorado, där finns liksom eh, ja, lägre medelklass då, industriarbetare och, och sånt alltså. Ungefär, jag menar det är väl ungefär som San Francisco eller Beverly Hills. Va? Det är arbetarbostäder liksom sådär. Mm. Varför, varför har de här eh, ställena Eh, eh, samma liksom typ av population, eh, jag vet inte, är det konstigt? Eh, det är, I alla fall den typen av population som eh, har mest pengar. Eh, alltså nominellt sett. Och det måste ju alltså innebära att de här i så fall eh, har flest människor. Jag vet inte, men det måste väl vara så. Eller det kanske borde vara så bara och inte är så. Ja, och det är alltså Colorados högsta domstol som har meddelat att Donald Trump inte kan stå på valsedeln i Colorado eftersom han medverkar till stormningen av kongressen i Washington och eh därmed uppror mot konstitutionen den 6 januari 2021. Och den här, ja, det antagandet det, det är ju liksom inte fastställt då att han i, i någon form av rättslig instans, däremot är han ju friad från, in, från de anklagelser som det där så det, det, det är väl inte så mycket att diskutera om. Men domstolen i Colorado stöder sig på en skrivning i 14e tillägget i konstitutionen, det så säga att en person som deltagit i uppror mot konstitutionen inte kan väljas till ett offentligt en ämbete. Den tillkom i samband med det amerikanska inbördeskriget på 1860-talet och, och ja, man får nästan säga så här att, ja, i någon mån så, så kan ju äga sin rätt. Det kan ju vara så att Donald Trump är medveten om underrättelsetjänsternas försök att skuldbelägga honom för det här upprorsförsöket och låter dem kliva på för att, ja, så att säga belägga det hela. Mm. Så det finns både hängslen och livrem. Så det, oavsett vilket det blir så blir det bra. Va? Men, men eh, ja, om någon vill avslöja sina kort tidigare nu så har de ju chansen då. Ja, Trumps advokater överklagade högsta domstolen som aldrig har tolkat innebörden i skrivningen, alltså det vi har gått igenom. Just, alltså. Den, sedan Colorados högsta instans tog sitt beslut har liknande beslut tagits på lägre nivå i Maine och Illinois. De är pausade i väntan på HDs utslag. Ett skäl till att HD aviserade beslut nu att den så kallade, det är den så kallade supertisdagen, alltså imorgon, dagen efter. Då hålls primärval i 15 delstater, där däribland Colorado, alltså, och ett amerikanskt territorium inför presidentvalet i november. Ja. Det är ju lite spännande, men det är en vägdelning, alltså. Eller en vattendelare. Mm. Ja, det här, vi får väl se hur det är. Vi? De, alltså, de som är korrumperade har ju en tendens att inte tala om det. Alltså, så. Mm. Och men sen vet man ju inte hur mycket hållhakar och sånt det finns. Nä. Bitter eftersmak i Peking när Sverige kliver in i NATO. Jag tänker sig. Alltså. Bittert, Sabill. Ja... Ja... Oh. Oh. <laughs> Konstigt. Regeringen i Peking tycker inte om att Sverige går med i Nato. Det framgår av en rad artiklar nyligen publicerade statskontrollerade medier. De varnar också för att Sverige kan bli mål för en rysk kärnvapen. Har vi statskontrollerade medier i det här landet? Typ Sveriges Radio eller Sveriges Television eller något sånt där? Men de är ju toppen, men det är de inte i Kina. Nej. Och det beror ju på att den djupa staten inte existerar. Eh, Xi Jinping han har ju avlusat samhällskroppen i Kina. Det borde nog inte heta parti, det borde nog heta kropp istället. För body. Man använder det begreppet lite grann i USA. Mm. För det krävs ju det här med Rörelse, det har ni någon form av förutsättning för? Kroppar eller nåt vänder? Mm. Eller är det tvärtom kanske? Mm. Kroppar är en förutsättning för rörelse. Så kan det ju vara. Alltså. Mm. Mm. Ja... Eller kanske... Kroppar är en förutsättning för rörelse. Vet ni, om det gäller atomer eller så där. Mm. Mm. Ja, det varnar alltså Kinesiska varnar för att Sverige kan bli mål för en kärnvapen. Att, jag tänker att de tar upp det och sen tar svenska medier upp att de tar upp det. Mm. Och de är strategisk partner med Ryssland. Mm. Ja, man kan säga att... Eh, ja. Ungern verkar bli lite grann som... Tryck tryckutjämnare eller kanske avtryckare. Ja, avtryck, trycka av. Eller minska på trycket, avtrycka. Ja. Så kan man ju säga. Mm. Så kan det ja, Vi måste ju rösta upp kärnvapenarsenalen på jorden Det är det som människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen, oavsett var den är. så att säga. Men det verkar inte bli riktigt så att... Ö, ö, ja... Det här med, med 2000 års radioaktiv vinter, atomvinter. Det verkar inte vara liksom riktigt trovärdigt längre. Det gör det ju inte. Nej, men vad kan det vara, då? Ja, men nu är det ju faktiskt så att själva... Mm, smällen. Alltså, det behöver ju inte kärnvapen för att åstadkomma den. alltså. Nej, Det gör det inte. Nej. Och radioaktiviteten av en vätebomb, den är väl sådär. Alltså. Men folk har fortfarande inte lärt sig skillnad på visionsbomber och fusionsbomber. Nej. Det är ganska viktigt att kunna det nu. Faktiskt. Bra att känna till, bra att komma ihåg. Faktiskt. Mm. Och det här med, med madame Rosenving, som hon säger, några svenskar eh, som på ett brutalt sätt har lagt sig i Kinas inre angelägenheter. Kan det ha någonting med allt det här att göra, tror Jag, uh, jag vet inte. När, när han skrev det här avtalet med Kina, Gustav Oscar, där, 1907. Där, var det någon annan som var i faggorna där? Han var väl den Birkeland? Va? Jag tror det, Christian Birkeland. Vad höll han på med då? Va? Höll han på med kärnkraft? Ja. Kärnvapen kanske också? Ja. Rent utav. Ja. Korrespondensen? Jag. Mm. Ja just det. Ja. Vet inte. Mm. Hade det här på något vis... Vad, vad hade man gjort den här forskningen och så vidare? Eller hade... Kanske det var så att det fanns tillgång till dokumentation om den här typen av grejer? Rent utav kanske var någon upptäcktsresande som några gamla skrifter om glömda teknologier eller gömda teknologier kanske snarare. Mm. För någonting som har gått som en röd tråd genom historien i de här sammanhangen inom eller bland de här strukturerna. Mm. Det är ju det här förnämliga mm, sinnet som svensken verkar ha för uppfinningar. Mm. Mm. Ja, det vore ju förment alltså, men känns det inte lite grann som om man då i samband med det skulle kunna passa på att styra forskningen i önskad riktning? Och på det sättet kanske hinta om vad folk ska leta efter helt enkelt? Man sitter så att säga med facit i hand. Mm. Skulle det kunna vara så, tror tro? Man ska inte utesluta Jag tror man inte ska utesluta det. Jag tror inte det faktiskt. Och ja... Och sudan där, det är det där stället där Carl Bildt eller Sy Sydsudan, alltså sudan -Syd konflikterna de förnekar att man har fått en förfrågan från Iran att bygga en örlogsbas i landet. Mm. Ja, det är klart att om man kontrollerar, då kontrollerar man i så fall inseglingen. Ja, till Suezkanalen också då förstås. Ja, det verkar, och så har man ju dessutom då viken där också. Just det, det har man ju. Det verkar ju vanskligt att ge Iran kontroll över det. Mm. Men om man gör det, skulle man tala om det då? Och varför skulle man tala om det för? Mm. Ja, det vet inte jag vad, vad, vad den strategiska fördelen med det skulle vara. Men ja, återigen i Wall Street Journal så, som ja, citerar ens Ja, senior Sudan, sudanesisk år sudanesisk en sån som sitter och uttalar sig i de eh, sudanska veckotidningarna, den kolorerade veckopressen också. Mm. Ja, jag vet inte, det verkar jättekonstigt. Det är Wall Street Journal ja. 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 Det är ju konstigt alltså. Mm. <laughs> ja. Och den ungerska utrikesministern Peter Siarto eh, talar om för Sputnik att han planerar att åka på Sankt Petersburgs internationella ekonomiska forum, SPIF. Eh, och eh, han kommer definitivt åka till so Sochi och eh, han var in, blev inbjuden och eh, han ska åka, säger han. Och han kommer att närvara på kommande 2024. Atom Expo International Forum. Alltså. Oh, också. Oh. Och det kommer äga rum i ryska Sochi. Mm. Ja. Och... Det där är ju konstigt. Och det kommer hållas i... Ja. Den ja, 25-26. Mm. Ja, vad ska man säga? Och det här andra då kommer att hållas i juni. Ungern avtryckare. Verkar mm. så. Skulle inte bli sist. Nej. <här> Ja, vi får se hur det utvecklar sig. Nalle Valros är i farten. Han är misstänkt för brott av sån natur att han kan möjligtvis få penningböter. Och det här är väl en uppmaning från ja, finska pressen då på någonstans. Man måste nog börja tänka nu på att man kan inte i efterhand stifta lagar för att komma till rätta med allt som tidigare har varit. Det går inte. Nej. Utan även om, man, om det svider så att säga så får man stå sitt kast i att ha varit allt för intellektuellt lättjefull och inte verkat tillräckligt mycket för att höja det allmänna medvetna medvetandet. Det, det, det ansvaret får man ta då. Och det är inte mer med det, det, det måste vara så. Och eh, det måste, alltså själva legalitetsprincipen i det här, den, den måste liksom upp. Det går inte att göra på något annat vis. Alltså, och återigen, nu verkar det ju löjligt att jag håller på och, och snackar om att Nacka, eh, Hillary på Gitmo och sådana här grejerna nu. Så många börjar förstå storleken och omfattningen på vad det här folkbildningsprojektet egentligen innebär för någonting. Det, det, det kan man ju säga också. Mm. Ja. Och Kristina eh, Linkvis i dag, Dagens Nyheter idag. Det här, det här är, är lite speciellt faktiskt och eh, man får väl förstå att för, många människor reagerar som de gör. Men man behöver ju liksom inte sympatisera mer om man kan föra argument för att det där är direkt olämpligt. Och, och man skickar hem de här och gör ditten och datten. Och då, då måste man måste ändå tänka någonstans på att hur kommer det sig då att de är här? Vad är anledningen? Vi lurar någon att göra bankrån liksom, och sen får vederbörande skylla sig själv. Eller hur fan menar man här? Jag menar, det är ju inte vi precis som har satt stopp för att de här globalistintressen har exploaterat omvärlden. Det har vi inte gjort. Vi har ju vidgått det här. Och, och trott på, och varför har vi trott på det? Vi har trott att vi har tjänat på det. Jag Säljer inte vi vapen det så gör någon annan det. Alltså förstår nu hur in i helvete jävla dumt det här låter alltså. Och, och sen sitter man efteråt och, och gnäller, jävla svartskallar. Ja, men alltså kom igen nu här. Det, det är ju det liksom. Det är det. Ja, jag, jag är ju den som är med, åtalade flest gånger för diskriminering, det där med nattlov och Men de fick ju vika sig på allt. De har aldrig varit särskilt intresserade av att ha de här diskussionerna. Det var som att... ja, vifta med en eldkastare framför näsan på dem liksom. Nå, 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 ja Och sen är jag ju då, har ju varit riksantisemit och så vidare. Och, och det här. Mm. Men, men någonstans måste man gå till botten. Varför är det så här? då? Vad är det här för någonting? När de kommer och känner sig kränkta av filmkamera i väskan. Det är inte så att de har förväntat sig det där då liksom? Eller? De blir verkligen upprörda och kränkta över att få inte komma in. Fast de har filmkamera i väskan och filmar allting. Ja och såklart har de med sig någon som redan har blivit tagen 38 gånger för att ha sålt grejer inne på krogen. Och han fick inte komma in. Nej, vad konstigt. Och, och man, kan, man kan ju säga så här då. då. Jaha. Eh, och om han inte får komma in så får de andra komma in. Nej, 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 nej. nej. Det är som att eh, i början när en sån här gäng ska etablera sig då till exempel. Då är det ju sista man som betalar notan då, då eller i kassan till exempel då, för tio pers eller sånt där och betalar, lämnar en tusenlapp i dricksen i entrén och lämnar 5000 vid första beställningen i Alltså världens jävla överdrifter och sen har de ju personalschemat liksom efter det och så vidare. så det är Lite överdrivet men, men så, så, ni förstår principen alltså. Och då kommer ingen in alltså. Ja, i det, där. det finns inte en möjlighet alltså, alltså. Det är bara massa mer arbete. Ja. Och det kan man ju säga så här, det, är liksom, det blir ju lite kollektiv bestraffning. Vad ska man göra? Liksom? Ja. Och, och, men, men det här då? då och, och, och säga då liksom att nej, men de är dumma i huvudet, de är islamister. Ja, vad fan ska Jomshof och de skylla på? De kan ju inte gärna säga att det är hårfärgen eller ras och sån skit liksom. Inte ens de tror på. De tror inte mer på rasideologin än vad Herman Lundborg själv gjorde. Det finns ju inte en möjlighet alltså. Och han gängar på varenda jävla lappkärring han kom över liksom. Det var ju liksom en häradsbetäckare av rang. Nu var ju för sig gles mellan så det var ganska stora ytor. Va? Så jag var inte har något så något så nej. Ja, men ni fattar i alla fall. Och hon har skrivit så här idag i alla fall den här donnan i DN då. Kristina Linkvist <laughs> Och eh, Hon öppnar kuvertet och läser namn, födelsedatum, för medborgarskap, förfäras över sin lättnad. Vad är ett medborgarskap värt när skåpbilarna ändå krypkör längs gatan med det subtila budskapet åk hem. Ja, det var ju subtilt. När brittiskt reducerat till papper rycks undan. Och, och Ja, det brittisk reducerat till papper, rycks undan och trampas på. Natasha Brown skildrar i kortromanen Samling hur en villkorad tillvaro kan te sig för en svart kvinna i London. Hon har gjort allting rätt. Fin utbildning, fint jobb, papperen i ordning. Är hon säker då? Åk hem! Det vilar en stor brutalitet i de här orden. Eh, om ingen från Byggnads hade skrikit “Go home” hade den här blockaden i Vaxholm kanske bara blivit ihågkommen som en renodlad arbetsmarknadskonflikt. Nu blev det något annat, något smutsigt. För 20 år sedan var det fortfarande lite pinsamt att skrika att folk skulle åka hem. När Donald Trump uppmanade en grupp kongressledamöter att åka tillbaka till sina länder förde han vidare en lång amerikansk tradition av hot om förvisning som politiskt vapen. Tre fyra ledamöter var födda i USA, men eh, de var inte vita nog för att få uttala sig om sitt eget hemland. Ja, men föräldrarna ska nog vara... Det finns faktiskt statuerat, men det må ju vara så i, i det fallet. Eh, sådan är den etniska nationalismen. Den villkorar både yttrandefrihet och existens. Etnisk nationalism... Ja, vi kan väl plocka i det då. Etnisk. Mm. Vad är det för någonting då? Ja, det är någonting som någon anser. Det finns inte någon definition på vad som är vad där. Det är vad någon tycker. Det, det finns lika många etnologiska grunder som det finns individer. Mm. Det är jättebra att ha det som grund för bestämmelser för likabehandling. Det är jättebra. Varför är det så då? Om det inte är så jävla bra alls alltså. mm. Men det kan man ju fråga sig. Kanske det är, har någonting med, med det här med polarisering och sådana där grejer att göra. Mm. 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 Nationalism, Nationstambegrepp. Vad börjar folkstammen same? Ja. Mm. Mm. Var det inte någon som jag hörde i ryktesvägen att Martin Stensö krävde att få var, bli same. Stämmer det? Jag tror det kan stämma. Det vore just typiskt honom att ställa till det på det viset. Ja, ja Det vore ju bra om han hade gjort. Det tycker jag vore fan klämmigt alltså. Vad ska samet inget säga? Tänk om man börjar titta på förskingningen i det där gänget. Oj, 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 oj. Ja, ja, ja. Det är inte som att ringa mynd svenska myndigheter i Stockholms byråkartin, det, det kan man säga. Alltså. Nej, nej, nej. Rätt var det står en renflock parkerad på söder där och då vet han. Då är det niven som gäller. Ja, nej. skämt åsido. Jättebra om så är fallet alltså. Det är också så att vi måste förstå det här när Richard eh, Tycker Jomsviking kanske, nej, han ser inte så vikingsk ut, tycker att riksdagskollegan Daniel Resatt borde flytta från Sverige ett uppmärksammat påhopp. Det är i alla alltså ett svar på att vi satt för ett decennium sedan inte ville bo granne med en sverigedemokrat. Ska vi ta det igen? SD är det här och nu kommer lite halvdravel åt andra hållet. Då. Eh, inget, inget, alltså jag, inte för att skydda men alltså, man måste bolla det här fram och tillbaka för, för att få eh, lagom tugge på elefanterna, så lagom optik för det blir för mycket annars. Mm. Eh, jag eh, är bara uttolkare av vad de skriver alltså lite tolkinvarning där och, då, och och det är ungefär som hon säger då i, i de här sammanhangen i alla fall när, för det är det här folkbildningsprojektet handlar om nu nu har det här svängt och, och det kommer nu vänder vi på bordet istället och så, så skakar vi lite på det här och sen och, och sen kommer det att trilla bort en massa pjäser och vänder man på det igen och ser man vad som kvar nu då ja typ när Joe Bidens brorsa börjar erkänna att Ja, men... Jodå, så, så och, ja. och så ska högsta domstolen bekänna färg. Då har vi ju två liksom avgränsningar. Då vet vi att det går i vägen åt det hållet. Där. För här går kanterna åtminstone. Så mycket är helt säkert alltså. Ja. Och ja, jo, i så fall, i alla fall tycker då att de ska åka hem då. Och, och, och sen SD alltså ett parti som föddes ur kampanjen Bevara Sverige svenskt. Alltså, det där gamla BSS, det var ju mer Ja, skinsen på plattan och helikopterplattan över Gamla stan. Och så som startades av personer från nazistiska Nordiska rikspartiet och fascistiska nysvenska rörelsen. Och de här är ju då, en stor församling människor, jag tror de är elva, eller var elva totalt då, eller något sånt där. Det är ju den, det är den storleksordningen. Alltså det är ingen, det är ju inte, som folkrörelse betraktad det är den ju inte så där, ja, det, det, det är ett fotbollslag alltså, korplag dessutom då alltså. Är det så konstigt att en ledamot med rötter i Iran känner ett visst jag skulle säga så här, det jag tycker att en ledamot i den svenska församlingen med rötter i Iran kan med fördel läsa på historien om Iran under 1900-talet och sätta sig in i vilken roll som Sverige har spelat för Iran, eller svenska intressen ska jag väl snarare säga, har spelat för Iran i den geopolitiska utvecklingen. Med fördel kan man alltså ta upp det här med det iranska gendarmeriet och det är tillsättningar av första och andra shahen eller kuppen mot Mossadeg 53 då. Ja, och underrättelsetjänsternas roll i det här. Det, det tror jag är bra alltså. Riktigt, riktigt bra och nyttigt skulle det vara. Varför, varför gör inte de det? En sån kille, eller då, var det en kille eller tjej, det vet jag inte. Men i alla fall. Jag kommer inte ihåg. Så liksom... Vad då för jävla obehag? Men vad fan, plocka fram vad som är istället. Och, och täpp till käften på var då, inte mer makt än den svenska kungen? som... Alltså, fria till... Kungens att prinsessan Birgitta där och så vidare. Och så vidare. Det är liksom, vad gjorde Faradiba på NK? Det finns ju hur mycket som helst. Varför smugglar eh, ja, Eriksson ABB, Peng, pengarna för att, att komma in med grejerna, centrifugutrustning, centrifugerna? Försäljningsavdelningen, ABB Siemens i på Men kom igen nu liksom. Det är vi bara ösa. Och, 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 och varför klagar inte på Jomshof på, eh, på det här, bo, de här bolagsintressena som håller på så här och exploaterar och ställer till kupper, skapar migrationsrörelse? Hur kommer det sig? Alltså det är ju snarast konstigt då att den här, eh, ja, va, vad nu heter då, han, är det en han, han eller hon? Ja, det vet jag inte i alla fall, jag kommer inte ihåg. Eh, jag ska se. Eh, ja, det, det, alltså. Daniel, Daniel hette han, Daniel Resat. Ja. Hur kommer det sig att han inte tar upp det här? Vad beror det på? Är han så jävla korkad så att han inte fattar att han borde göra det? Eller är det så att just de här, de här argumenten, just de här argumenten. Det är någonting som man har kommit överens om inom den politiska sfären här eller adeln eller vad vi ska kalla dem för den här. Ja, grejen. Amöban eller cancersvulst. Har man kommit överens inom den att där går man inte och tassar. Man får inte använda det som argument inbördes i det här. Men kan det vara på något annat sätt att, än att man har kommit överens om det här? Kan det vara därför man aldrig pratar om det här? Hur kommer det sig? Man får alltså inte prata om det här. Men det är väl konstigt? Och Många av, de här, många av er som tittar på mig och oss när vi sitter här. Ni kommer ju ihåg det här med Kasseltrand och såg hur han skrev och, och, och sen hur man liksom låtsades som att nej, det har han inte alls sagt. Liksom, nej. De har gjort mycket bra för Sverige också. Yes. Ja. klagar inte du upp migrationen? Ja. Väger du upp det menar du? I så fall kan du hålla käften i så fall. Då, då. då spelar väl inte det någon roll. Det är väl konstigt egentligen. Och, och vi är alltså så nära att man kan se det framför sig bara så här i, i en artikel nu. Och ja, vad ska vi säga? Att driva människor från Sverige dessutom en central fråga för Sverigedemokraterna även i våra dagar. Ja, och varför de kommer hit, det talar man tyst om helt enkelt. Det har man lovat att inte prata om, men man pratar om att man ska skicka dem härifrån. Men att ta ansvar för att man faktiskt har sett till att de har kommit hit. Ja. Och vad skulle Sverigedemokraterna vara för någonting utan migrationsrörelser? Ja... Ja men alltså Jimmy Åkessons monetärmekaniska genialiteten känner ju alla till. Det är fan så hans handväska är bra så jävla mycket mer känd. Och det beror på naturligtvis att jag har tagit upp det. Ja. Men vi har, har aldrig kommit på att prata om hans monotära genialitet för alla fattar att det har han ingen. Nej, noll. Mm. Är det någon annan av herrarna som ofta pratar om skuldmättan tycker ni? Varför då? Har den med banksystemet, jag Har banksystemet, har det med den djupa staten att göra? Vad var det som det här med Bank of International Settlements 31? Senast då måste någon ha fattat. I alla fall. Ja, det så måste det ju vara, faktiskt. Men... Nej, nej, nej. Ja, det låter som när kungen har varit på porrklubb. Liksom. Ja, nej, nej. Ja. Ja. Och, och... Ja, 2021 sa Jim Åkesson att han inte utesluter att deras nylanserade återvandring skulle kunna handla om att man söker upp folk. Ekot 24, 11, 21. Och, och Jomshof följer i grund och botten bara partilinjen. Och, och, och så långt det blir inget konstigt med det, så är det ju. Men, men vad är det här? För? Vad, vad står det här för någonting då egentligen? Ja. ja, så mycket är ju klart att man har tagit hit en massa saker som inte ska vara här. Det, det har man gjort. Och några saker ska göra saker här. Det är ju det som är risken. Ungefär som du upp senast, det här med mexikanska och MS-13 och allt det här. Och han tänker använda militär då, Donald Trump, för att komma till rätta med det här. Nu har inte vi reguljär militär på det sättet. Vi har ju för visserligen en svarstabschef som, eh, milt sagt, eller vi ska inte säga milt sagt, men han är lovande alltså. Och, och jag känner inte honom så på det viset så jag kan inte uttala mig egentligen. Alltså. Det kommer lite andra grejer också från försvaret idag i alla fall. Och eh, Ja, för en etnisk nationalist spelar det ingen roll om någon är medborgare eller ens folkval. Poängen är att den här jävla utlänningen inte ska ta sitt ton i vårt land. Ja, och då, då är det kanske bra att då den här resan eh, skulle förklara då vad vårt land är för något, någonting, eftersom inte de här et etniska... National, de vet varken vad etnisk eller nationalist egentligen möjligen skulle kunna innebära. För det kan inte innebära någonting egentligen, det är bara flum. Ja. Men då i alla fall så, så skulle man kunna säga så här, det här landet, och vad är det för någonting och hur har det blivit så? Men den diskussionen kommer ju aldrig upp av någon jävla anledning och det, det här är ju, det är det som gör att vi befinner oss ljusår ifrån verkligheten i vår beskrivning av den samma. Det måste man komma ihåg nu. alltså. Ja, och eh, vad ska man säga? Det, han ska inte ta sig ton i är på definition inte hemma. Kommer aldrig att vara det. Nej, nej. Ska alltid leva under hot om att hans papper inte räcker. Det finns en anledning till att den retoriska figuren, när ut, har blivit en högerextrem favorit. Så effektiv så konkret i sin avhumanisering så avslutar den all diskussion eftersom den som blir utsatt helt enkelt inte finns, inte erkänns som människa. Ja, men jag tror att vägen ut ur den situationen sker genom argumentation i sak. Vad är att vara svensk för någonting? Etnisk svensk, vad är det för någonting? Vad är det här landet? Vad är det här landet för någonting som har vidgått att de här globalistintressena exploaterar omvärlden på det sätt som de har gjort? Med en konsekvens att det skapas migrationsrörelser som sedan det här landet utnyttjar och när man utnyttjar det, ja, då tänker man bara skicka tillbaka det här. Är det liksom något, på något vis svårt det här? Nej, det är inte det. Det är jättelätt. Det är jättelätt. Ja, därför är det så skevt att följa reaktionerna på Sverigedemokraternas utspel. Det ens Max Hjelm tycker att Jomsoff bör avgå, eh, men också att Reasat borde skärpa sig. Ja, visst. Det är säkert inte toppen att bo bredvid Mattias Karlsson. Man försöker jobba samtidigt som Karlsson utövar sin favorithopp och stångstört. Det verkar otroligt alltså. Så bottentung så, som Karlsson är alltså. Och om man, man säger så här. Det, det är liksom, man måste ju röra på armarna och axlarna också. Det, går, det, det verkar inte vara Karlsson som man bor granna med då. Alltså, då måste man ha någon säck och han ut som jag såg han i Ånge i alla fall. Men han kanske Ja, ah, inte vet jag. Alltså bokstavligen att slänga en stock. Från basgångarna till Ultima Thule, skriver han i en spexig text eh, 28 Ska vi gissa på att hjälmen inte brukar uppmanas att åka hem? Denna eh, polarisering är skadlig för Sverige, twittrar Kristianstadsbladets Sofia Nerbrant med udden åt både höger och vänster. Vi, vi behöver inte tycka lika, men att inte kunna vara grannar eller förhandla sakpolitik är bekymmersamt och där har de, där har de rätt och, och i övrigt in, ingenting sagt eller någonting om dem. men eh, Fint ändå med god ton. Jag undrar bara lite försiktigt vilken sakpolitik som åsyftas. Ska vi diskutera exakt när resa ska kastas ut ur landet? och, och Jag återkommer då till vad jag sa nyss. Alltså, ja, men vad sägs som att tala om vad det här jävla landet är för någonting? Till att börja dag med, kanske vi kan få klarhet i varför situationen har uppkommit och ser ut som den gör idag. Är det svårt det här? Nu har jag ställt den frågan 38 gånger idag redan. Det är desorienterade skriver Natasha Brown då, engelskan. Att leva på en plats man alltid blir ombedd att åka ifrån. Vad ska människor egentligen ta, ta sig till när de ständigt blir förnedrade och förnekade från högsta politiska ort? Ja, vad sägs om att ställa sig upp och anföra i sak vad som utgör problemet i tillvaron i det här, för allihopa. Det kanske vore bra. Att tro att det går bra att skylla på höger och vänster vinge en samma fågel. Nej, men det tror inte jag är någon bra idé. Det tror jag är en dålig idé. Ja. Här är ett liberalt förslag från veckan. Ta en trevlig fika med fascisterna medan de i lugn och planerar din deportation. Och det var ju, det är liksom en avslutning som är så jävla barnslig som man tror inte det är sant. Alltså. Och Nu kommer vi till något riktigt bra i bordsvändarsammanhang. Alltså. Tables are turning again. Alltså. Och De heliga korna ska slaktas nu. Alltså. Och utsedd i slaktare blev tydligen då, för att ta det första hugget i alla fall, Ja, det blev Alex Schulman och han fick i folkbildningsprojektet den för många av den djupa statens fallna änglar, det föga avundsvärda uppgiften att såga sönder både språkvården och Mello på en och samma gång och faktiskt, det här lämnar inte mycket övrigt att önska alltså. Bravo, Alex Schulman! Det trodde ni inte att jag skulle sitta och säga och jag ska med handen på hjärtat säga att det trodde inte jag heller, sådär. Nej. Men det här är ingenting att diskutera om. Och här kommer alltså Alex Schulman idag i Dagens Nyheter. Vad är det som händer i Melodifestivalen? Låtarna är numera så dåliga att man knappt vet om det är musik längre, för ett inte om de infantila texterna. Och Ett spännande grepp i Melodifestivalens delfinal nummer fem i helgen var det runda bordsamtal mellan artisterna som introducerade varje nytt bidrag. Samtliga artister placerade på stolar i en ring. Karina Berg ledde pratet med glasögonen i pannan vilket skulle signalera att här var det inte meningen att vi ska glittra. Här ska vi vara sanna. Ja, kanske sanningsenligt men ändå, det gör ingenting idag. Jag tycker på sätt och vis att greppet var lyckat även om det var besvärligt att titta på. Det var som att bevittna ett första trevande gruppsamtal för anonyma narcissister. Ingen i rummet var egentligen intresserad av någon annan än sig själv. Så fort någon öppnade munnen ja, en form av apati hos samtliga övriga, ett nästan ursinnigt ointresse, ljudlösa suckar. Någon tittade tomt ut i universum i väntan på att det skulle ta slut. Andra mer tydliga i sitt råa, hat mot den som öppnade munnen. Ett par av dem sig i alla fall lyssna men blev omedelbart påkomna eftersom det var så tydligt att de inte reagerade på något som sades. Inga ord nådde fram. En enda gång ställde en av artisterna en fråga till en annan. Då kippade de andra efter andra. Man såg plötsligt deras desperata funderingar. Är det här någonting som förväntas också av oss? Gubbarna i gruppen med Dina vinnlade sig om att inte säga ett enda ord till de andra under hela samtalet. Men sen blev det deras tur och då flygde de upp på stolarna, jävlar var de snacka och gestikulera och drog historier. De hade mycket att säga om sig själva och då sjönk de andra övrig, övriga in i ja, en dvala. Eh, när någon gravallvarligt sjunger vi tar kommando, vi går låko, loco, loco. Er, är ni med Bayando? Ja, då händer det. Språket går faktiskt sönder. Ja, det var ett spännande grepp för det avslöjade så mycket och samtalet avslutades kongenialt när någon kom på idén att gänget skulle gruppkramas och det var en unik stund, ett slags gigantisk, gigantisk antiklimax. Det var den mest onaturliga omfamning jag någonsin har tagit del av. Det blev värre när de började sjunga nivån på musiken i den här musiktävlingen. Den är nu på en historiskt låg nivå. Det ja, tänker på räntor ja, men okej, okay, men, okay, let's go liksom. Ja. Det är så debilt att man knappt vet om det ens är musik längre. Kan det ha hänt något? Kan formatet stegvis eh, gjort sig av med melodierna utan att vi riktigt märkte eh, Kvar tycks bara finnas olyckliga ljud, sorgliga läten musik missklanger och, och någon form av oroliga takter. Men låttexterna är det ännu värre ställt. De är så till att de tycks driva språket mot en existentiell kris. En kris som känns mer och mer akut ju längre in i programmet vi kommer. Och när någon med grav... någon gravallvalt sjunger vi tar kommando, vi går loco, loco och en är och är bajando? Ja, då händer det. Språket går faktiskt sönder. Det krackelerar under tyngden av idioti. Oh la la, kom si, kom Nej, ja, kom si, kom si, kom sa. Ja. Året detta glitter. Nu tar vi plats. Banne mig, allt rasar för det betyder ingenting. Och jag inser att det är rätt en rätt betydande sak att uppleva. Stort och mäktigt när ett språk går sönder som när en glaciär går ner i ett hav med ett dån. Kvar finns bara ord som guppar i svallningarna och stumpar av meningar sammansatta av någon som glömt vad orden en gång betydde. Ja, vi går propp, propp, prop, propp, propp Pop sjunger någon olyckligt på scenen. Vårt nya mått är ja, dansé allé, allé Ja Konstigt. Det är en fasa och en sorg att se ett språk dö, men på scenen är de galna av eufori. Du sjunger om en glädje som skiner som hundra solarier, men plötsligt blir de högtidliga när de sammanfattar budskapet, ett slags testamente. Jag ser mitt liv i panorama. Vi är inte lovade manjana <laughs> Ja, det är nästan sakralt och orden är där. Ja, det låter som något som har substans, innebär, Men det betyder absolut ingenting för språket har gått sönder. Det finns inte längre. <laughs> ja, men bra, där. Jag tyckte det var roligt. Ja, och jag trodde väl inte att jag skulle ta upp en mellor, men absolut alltså. Jättebra, det tycker jag var skojigt. Ja, och Kristina ja, Holgersson tar ju också klockrent. Bäst jag läser en konfirmerar mig, rätt ner i tunnel näste. Djupare i statens avgrund kan man nog inte komma. Nej, faktiskt inte. Jag tycker att det där är fan riktigt bra alltså. Ja, han, är, han är snudd på som man liksom. Det här skulle kanske vara kul att prata med ändå. Alltså. Ja, men det är klart att han inte haft det lätt. va? Det, det är klart, det, han har haft det är både uppväxt och allting. Och, men, men jag tänkte faktiskt lite grann på det där. Hur går det med Zytomierska? Där? där finns det en hel massa prylar i, med familjen Schulman och henne då i de här sammanhangen. Hon har ju till exempel fått betalt av för att marknadsföra någon ja, gasledning har jag för mig för länge sedan. Så. Jo, men så var det. Va? Och då gjorde det inte så mycket. Det var väl några rätt sura på dem om jag inte misstolkar det där helt. Men det verkar ju så här i efterhand ha varit riggat för att hon skulle göra så. Tror jag. Men det kan det väl ha varit. Ja Man vet ju inte var de där pengarna tog vägen. Nej. Men det kan ju gå till så också, Men samtidigt. Mm. Som, man vet ju inte riktigt vad som är vad i det här men jag menar, men, men nettoeffekten är i alla fall, nu står det så sådär, och, och, men jag fick bara för mig att jag skulle fråga vad Zytomierska tog vägen i de här sammanhangen och varför. Ja. ja. Och, och ja, Matta matta ju en gammal fin tradition. Ja. Och nu är vi nära polarisen och exponering och det handlar om marincheferna som upprörs över sjöblindheter, en mycket märklig Eh, artikel faktiskt, nerifrån muskelbasens hålor i berget, som vi pratade om tidigare. och Det finsk-svenska försvarssamarbetet är så bra att det de borde gå på export. Det menar ländernas marinchefer i en intervju ner i muskelbasens hemliga brajorum och upprörs över en sjöblindhet vad gäller Ukraina-kriget men det, det är enbart flaggarna som vittnar om att det är finbesök. Vi är på Muske inne på marinbasen där Natos flagga vajar jämte Finlands och Sveriges. <laughs> ja, det skulle varit på gamla marinbaschefens tider. In genom breda stålgrenar och ner i berget en lång kraftigt sluttande gång smyckad med väggkonst från 1970-talet leder ner till bergrummet <laughs> öppnar upp sig. Eller öppnar upp. Det är svårt att greppa eftersom vi bara ser delar men utrymmet här nere är lika stort som hela Gamla stan. Och... Ja, det säger man i alla fall. Och Möjligen finns det en liten tunnel till kanske, inte vet jag. Ja. Jag har alltid undrat hur det går med de där tunnlarna, jagartunnlarna i Älvsnabbsbassängen. Ska ja. de bära utrustningen på utsidan? <laughs> de sig. Ja, det är, men är i alla fall. Och Det är byggt för att stå emot en kärnvapenattack. Alltså, men det det, det sägs att man kan i alla fall åka till Mälstenskajen och då kan man garanterat åka vidare också. Ja, precis. Mm. Eh, sjukhus. Eh, ja står det på en gammal skylt, trots att det fältsjukhus som fanns försvann när muskelbasens verksamhet stängdes ner i den allmänna nedrustningsiven 2005. Men tiderna förändras. 14 år senare flyttar marinstaven hit och igen och fortfarande renoveras det för fullt alltså. Djupt nere i berget då gick åt 800 000 kilo eller 800 ton dynamit för att skapa bergrummet. Ja, som sagt, de där siffrorna ska vi väl kanske... Ja, det är vad det är, helt enkelt. Några säkerhetsdörrar längre in sitter ledningen till flaggorna ovan jord. Kontraamiral Thomas Tillikainen, Nyligen chef för finländska marinen och hans svenska motsvarighet Eva Skog Haslum. Det är självklart att min första utlandsresa går till Sverige. Vi har samarbetat nära i 20-25 år och vi har kommit överens om att vi ska fördjupa det samarbetet ytterligare, säger Thomas Tillikainen och tillägger att det gäller hela Östersjöregionen. Eh, ja. Nu kommer vi att försvara hela Nato alltså. Här är ordvalet viktigt. Både Tilikainen och skog Hasslum gör en poäng av att i är Östersjöregionen de talar om, inte om Östersjön. En, ett område som sträcker sig hela vägen upp från Bottenhavet in i Finska viken och längs den svenska västkusten. Förändringen beror enligt Eva Skog Haslum på, på det kommande svenska Nato-medlemskapet. Ja, både Sverige och Finland har varit länder som försvarat sina egna territorier. Ja, det var ju en stund sedan för svenskt vidkommande och en stund sedan för finskt också. Ja, Och nu ska vi försvara hela, hela Natos hela territorium, säger den svenska marinchefen. Hon får medhåll av Tilly Kainen som förklarar att de Natoländer, eh, att som na det som NATO-länder kan röra sig på ett helt annat sätt eh, in i den övriga NATO-ländernas territorialvatten alltså. Och, och ja... Framförallt i Östersjön, väldigt speciellt. Där är det instängt, läget är något spänt. Men det sätt vi arbetar på tillsammans med Sverige har gynnat oss båda, säger Finlands marinschef och går sedan ett steg längre. Det är ett system, ett sätt att samarbeta, som är något som Finland och Sverige har, skulle kunna exportera till en bredare arena inom Nato. Så här arbetar vi och det fungerar bra. Det, och det, det ska vi inte vara blyga med. Och jag antar att det inte riktigt innehåller operation Stella Polaris och såna här grejer då. Eller är det med det, eller? Och, och det här med Mannerheim och... Det kanske är med ända bak till Bo som Grip. Det vet ju inte jag. De säger ju inte vad de pratar om riktigt. Äh, men fina saker i år, Så är det ju. Ja. Konstigt. Och, och de ser dessutom de här två då ser framför sig ett allt djupare samarbete. Ja, det som verkar vara speciellt med det svensk-finska marina samarbetet är inte enbart att de två länderna enligt egen utsago är rätt jämlika. Det både liknar och kompletterar varandra. Att Sverige exempelvis har ubåtar, något som Finland saknar. Ja, men, men man kan väl nästan säga det, Varför skulle Finland ha ubåtar? De har ju så att säga gränsen mot hotet i öst och där är det inte så mycket vatten. Det kommer väl inte några ubåtar från Karelen ändå? Det tror jag inte på. Det kan ju bero på det kanske. Det kanske är så att det är bättre med ubåtar eftersom det kommer villig vatten, så att säga, mot Ryssland från svensk vidkommande. Och det gör det ju inte för Finland direkt. Nej, inte så mycket i alla fall. Nej, det kan man ju tänka sig. Mm. Och det i sin tur är ju konstigt det här. Finnarna har nytta av svenska ubåtar för att Ryssland kommer åka från Kaliningrad då, eller hur tänkte de? Och de hinner inte se truppansamlingarna som ska, eller hur? Hur har de tänkt här egentligen? Eller är det så att det här är liksom opinionsbildningsmanövrar och det är läsarna som ska tänka till vad det är som spelas upp framför näsan på dem. Det kan ju vara det ena eller det andra, i alla fall så mycket kan vi säga. Sen kan det kanske möjligen vara någonting mittemellan eller om det kanske inte ens kan vara någonting mittemellan. Det kan nog, kanske bara vara det ena eller det andra. här. Vi kanske har kommit ner på den nivån. Det kanske är någon form av tables turning här alltså. Lite bordsvändning alltså. Mm. Ja. Det där är ju konstigt. Jämlikt, ja. Ja, det är unika är i alla fall kontakten, att de delar nästan all information. Jag vet inte om jag ska behöva utveckla det, liksom. Det är, det, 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 så att säga... Den, ja, den sentensen den känns polarisk. Så kan vi säga i alla fall om mig. Ja, då fattar ni. Ja, att de känner varandra så väl alltså, på alla nivåer i organisationen. Ja, okej. Okay. Det är väldigt, väldigt, väldigt djupt samarbete. Det är ett djupt samarbete alltså. Ett, det är ett väldigt, väldigt, väldigt djupt samarbete. Ja, det är viktigt att, viktigt att man bara kan lyfta luren. Ja, är det Nokia eller Ericsson-luren man lyfter då eller? Eller det kanske är samma? Ja, jag vet ju inte det alltså. Ja. Ja, på alla nivåer i organisationen. Ja. Mm. Samtal förs. I det enda rum i Berglöv är tillåtet att fotografera. Ädelträtt på väggarna och den tjocka mattan gör det lätt att glömma att vi befinner oss i rum långt under marken. Men så är det inte vilket rum som helst. Det är den före detta officersmästen på den över hundra år gamla pansarkryssaren Fylge. hon är väl upphuggen åtminstone, som monteras ner och flyttas hit. Ja, det var det gamla. Mm. Ja, officersmästarna alltså. Mm. Kung Oscar IIs favorit innan han dog samma år, då, 1907. Vi börjar prata om norra is. Och G5 kom in där då, alltså det är sju. <laughs> Tenniskungen. Ah. Wallenbergs umgick med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Torsten som satt i ett palats ja, av Tessin. Satt som en påvärd Torsten Nothin. Jag tror det här hänger ihop hörni. Ja, notinia. ja hur var det där med Tyskland där? Och... Ja just det, han hamnade i det där. Ja. Just det, så var det. Han... Ja. Haijby. Mm. Rättsröta affärerna. Men det sitter inte ihop. Ingenting av det här. Ja, ja. Ja, och eh, ja, Vita svanen var det inte hon som hette det. Faktiskt, Fylga. Jag tror hon kallas för det. Vi börjar prata om Norra ishavet och möter för första och enda gången två marinchefer som inte är 100% överens. Överens om allt utom Arktis alltså. Frågan om Rysslands norra flotta upp i Murmansk som president Putin har rustat upp. Norra flottan har till skillnad från resten av Ryssland inte kapacitet att skicka, att skicka till Ukraina utan tvärtom stärks kraftigt. Vad säger det för någonting? Tror du det kan bli överflygning då kanske? När mm. ja, det ser ut så i alla fall. Du kan inte underskatta den möjligheten. Det, det, det skulle, en, en, en lågt flygande snabb pryl liksom, skulle kunna ställa till det här nu i, i sinnet då. Alltså. Mm. Eh, ser båda en framtid. Vi, vi, vi snackar som alltså om corny eventet där. Mm. Så, så där skräckligt i, i svensken. Ja, eh, Ser de båda i framtiden när deras fokus hamnar mer på Arktis och Norra ishavet? Eh, ja, så, så kan det bli, bli säger Eva Skog Haslum medan Thomas Tillikainen gör klart att även om de kan delta i övningar i det som kallas High North, så är det Östersjöregionen Finland kan och ska fokusera på. Men enigheten är strax tillbaka. Här blixtrar det till minsann. För när, någon, när det handlar om Ukraina och vilka lärdomar de dragit från krigföringen i Svarta havet så blir det tydligt viktigt att de anser att kriget är här där. Men eh, att det får alldeles för lite uppmärksamhet. Alltså. Den svenska ubåten Gotland ligger förtöjd vid Skeppsbron i Stockholm på en bild i den här artikeln. Ja, därför artikelbildtexten är mera Och jag har lagt någonting inom parentesen. Mitt på bilden där. Ubåten sticker upp <laughs> som kanten på tornets ena i, i sidan på bilden och så ser man eh, något jävla mantåg. Man nej, det är bara mantåg man ser tror jag. Ja. Som, som, alltså, ett staket då. Ja, och I underkant Men mitt i själva bildfokus där, där ligger Belos. Och det är en rejäl pjäs, där ute på Strömmen då. Och, och Belos, det var ju hon som var där på Nordstream? och hade va? Ja. Hon med den där kranen som är byggd på tryck och hydral i Västerhaninge. Just det, det där ja. Det var ju liksom en, det var ju en riktig grej det där. Det var lite, lite willing-dealing, det där kan man säga. mm, mm, mm. Uh, urfen ja. Mm. Just det. Just det, det var det där ja. Man fick en konstig grej liksom. Lägga in en bild på Belos som är ena kanten. Så det ska vara ubåten som de försöker avbilda. Det var ju sämsta avbildningen av en ubåt jag någonsin har sett. Ja, alltså. uh, det var det. Man kan inte, vet man inte att det är en ubåt, det, det går inte att se att det är en ubåt. Alltså, det kunde vara som helst. Uh, uh, men jättekonstigt. Men Belos ser man tydligt. Ja, uh, det var ju konstigt. No. Vi ser nästan ingen medierapportering från Svarta havet vilket verkligen upprör mig. Häromdagen var det 160 ton ukrainsk säd som förstördes i Polen och det, och det slog upp stort. Alltså, men, men till havs handlar det om hundratusentals ton säd som inte uppmärksammas alls, säger Eva var Skog Så menar att när medierna väl skriver om kriget i havs, ja då dras ofta fel slutsatser om vad som har hänt. Eh, vad menar ni det beror på? Sjöblindhet säger hon då sådär. Och, och det låter lite grann så, som när man höll på med vinter Utbildning i fjällen då eller på något tråkigt skyttfält i Älvdalen då om man skulle akta sig för snövaraner och släntbjörnar och såna här grejer. Sjöblindheten alltså Det gäller här. Sjöblindheten eh, klagar alltid alla marinchefer på sig i Skog och Hasslum och får Thomas Tillik att nicka kraftigt det, det som händer bortom horisonten finns inte, fyller han i. Ja. Men ligger inte felet delvis på er? Ni, ni borde ju bjuda in medier mer. Det är ju ni som har tillgång till informationen om vad som händer till sjöss. Ja, men det gör vi och det är därför vi sitter här med dig, säger Eva Haslum med ett skratt innan de blir allvarlig igen. Faktum är att havet är ännu viktigare för oss här i Norden än för Ukraina. Jaha. Men, men, men människor inser inte det. Ukraina exporterar mycket av varorna via Svarta havet. Men, men Sverige är som en halv och 90% av allt vi importerar kommer med fartyg, säger hon. Dagen till ära varje såväl Finland som Natos flagga på muskelbasen. Att de båda marincheferna känt varandra länge är uppenbart. Deras relation är avspänd och när den ena avslutar ett resonemang så fyller den andra i. Eh, det ska till och med visa sig att Eva Skog Haslum en gång i tiden har varit Thomas Stillikainens chef på en gemensam övning i Karlskrona, där Skog Haslum var högsta chef och Tillikainen hennes andre man. Eh, Ja, gör det, du får, gör det att du får lite övertag i relation? Eh, Eva Skog Haslum skrattar åt frågan, men innan svaret kommer, nej, han är fan äldre än jag. Ja, vi är helt jämlika, Avslut avslutar Thomas Stillikainen. Och, och vi inflikar väl då lite så här på slutet. Ja, för Finlands sak är ju vår alltså. Så är det ju har ju alltid varit. Mm. Och därför får de vara glada när de vinner. Och det räcker ju för dem. De är glada att vinner över oss i hockey. Och, och så har det ju varit vackert. Men jag är inte så säker på att det är så bra för den finska folk folksjälen på sikt. Ja. Det går på Netflix, eller jag vet inte om den går längre, men jag såg den här om veckan, när De här bröderna. Med den här rätt knappa farsan. Ja. De sitter på kåken. Och Eldorhus sitter han på också. Och de blir nån liga där. Och... Det är egentligen inget ont i de här gossarna, men... Har väl inte haft den bästa ja, anlöpningen, alltså. Till nuet. Nej. Nej. Det har gått lite knöligt, helt enkelt. Mm och Nikki Haley vann i distriktet of Colombia, vi hoppar lite här nu, jag hoppar till USA. Uh -huh. Och att Donald Trump säger att District of Colombia ska federaliseras omedelbart för det är liksom bara ett jävla uh, svamp. Ja, uh, eller ja, uh, så säga. En träsk alltså. Ja, uh, jätteträsk Ja, Ja, uh -huh. uh, jag vet inte. Svampen har röstat, säger Madame Olofsson. Och sen kommer något fullkomligt häpnadsväckande här. förstår ni? SIDAs anseende kan skada eller kan komma att skadas. Och, och jag undrar om inte det har med Sverige att göra på något vis. Alltså. Det kan ha det alltså. Jag undrar om det här skapar, Det är nästan ålder på det här systemet alltså. Och vad har egentligen syftet med SIDA varit? 16 myndigheter har varnat betalsystemet Havala och jag tänkte Harara, Havara agreement tänkte jag på direkt när jag såg att det ett L och ett R som var lite olika. Men, ja har utnyttjats för terrorfinansiering och penningtvätt. Ändå har svenska biståndsmedel skickats ut via nätverket, vid Visa Dagens Nyheters granskning. De senaste åren har biståndsmyndigheten Sida samarbetspartner exempelvis Afghanistan, Myanmar, Sudan haft svårt att ta emot pengar via vanliga banköverföringar, så då har man fått använda det här. Ja, det är ju konstigt. Alltså undrar om de här samarbetspartnerna, om man känner dem eller det, hur fungerar det där egentligen? Mm. Om man behöver svarta pengar då kan man ju använda det Men då, då behöver ju bara de få problem så får man använda det då. Ja, men så kan de väl inte ha tänkt. Våren 22 fattar SIDA ett beslut, ett nytt beslut. Svensk bistånd ska kunna betalas ut genom så kallade alternativa betalningsvägar. Transaktioner har sedan dess bland annat skett via betalningssystemet Havala som är vanligt i muslimska länder ibland och ibland är Havala-systemet det enda användbara alternativet om pengar ska kunna komma fram. Överföringar sker genom ett nätverk av förtroendefulla mellanhänder. Mm. Ja, man hör ju liksom. Transaktionerna kan gå till så här. Pengarna lämnas i kontanter hos en mäklare i Ettland. ett land. Ett kodord anges. Därefter kan mottagaren hämta motsvarande summa hos en lokal mäklare. Förra året publicerade 16 svenska myndigheter, bland dem Ekobrottsmyndigheten, Polisen och Säpo, en gemensam rapport om just Havala. Systemet utnyttjas för penningtvätt och finansiering av terrorism, konstaterar myndigheterna, som värderade hot och sårbarhetsnivå till en 4 på en skala. Full pott alltså. Ja. och I flera länder har valasystemet förbjudits och inte i Sverige och inte Sida. Vad kan det möjligen bero på? Jag har ingen aning faktiskt om det heller som så mycket annat jag inte förstår någonting av. Dagens Nyheters granskning visar att Sidas internrevision har ifrågasatt myndighetens beslut att använda alternativ, alternativa betalningsvägar. Även om en betydande del av befolkningen inte har tillgång till den vanliga banksektorn är det enligt internrevisionen många som ändå har tillgång till mobila penningtjänster till via sina telefoner. Att Sida tillåter alternativa betalningsvägar försvårar granskning menar revisorerna. De varnar för att Sidas förtroende kan komma att skadas. Det kan väl säga så här, det är nog ingenting mot den skada som ändå kommer att komma en endera sekunder när som helst alltså. Men det kommer alltså. Helt säkert. Sidas anseende kan alltså komma att skadas om det skulle bli allmänt känt att biståndsmedel kanaliseras genom internationella för Det står i rapporten. Ja, de flesta börjar ju förstå det här med Sida nu och Utrikesdepartementet. Mm. Ändå har transaktionerna som har skett via Sidas samarbetspartners fortsatt. Biståndspengarna har bland annat skickats till Burkina Faso, Libanon och Myanmar. Tänka sig! Ja, just nu är det är väl inte så att den, ja vad, vad man ska säga, ja den libanesiska centralbanken de var inblandad i det där också. Ja, så jag har den, vad det, ja, den var det Just nu utreder det sida ett fall av, där bistånd har försvunnit genom användningen av eh, alternativa betalningsvägar. Eh, Konstigt, alltså det har försvunnit. Det visar DNs granskning flera problemfria över... Problemfria överföringar hade enligt Sida gjorts med en aktör som mellanhand men, men sista gången försvann mellanhanden med pengar, eh, 57 000 kronor. Och, och, ja, det här gammalt system, det var på 7 800 talet faktiskt. Så där som det Ja, Verksamheten är ofta kontantdriven vilket försvårar spårbarheten. Systemets struktur ökar dessutom möjligheten till anonymitet vilket gör eh, det mer attraktivt för illegala syften. Havala är därför ett sårbart system som är lätt att utnyttja för penningtvätt och terrorfinansiering. Ja, Annika Jansson, chefskontroller på Sida, säger till DN att vanliga banköverföringar fortfarande är huvudregel. Alternativa betalningsvägar ska användas restriktivt och enbart när inga andra alternativ för att genomföra insatsen är möjlig. Om vi ska kunna rädda liv är vi också tvungna att få in pengarna i landet och då har vi karvat ut ett system där vi på ett ansvarsfullt sätt kräver av våra samarbetspartners att de ska kunna redovisa för sin kapacitet att klara av att genomföra dessa betalning säger Annika Jansson. Vi följer dessutom upp så att pengarna kommer dit de skulle, eh, fortsätter hon. Sida vill enligt Annika Jansson i nuläget inte uppge hur mycket pengar som hittills har betalats ut via alternativa betalningsvägar. Eh, Ja, eh, mejlkorrespondens som den har tagit del av visar att kostnaderna för de alternativa betalningsvägarna tycks ha ökat. I eh, 2022 stod en samarbetspartner, samarbetspartner larm om att administrativa avgifterna stiger. Vissa Havala-operatörer har redan höjt avgiften till 15 procent, står det i mejlet. Tidas, SIDAs programansvariga svarade att myndigheterna accepterar högre avgifter för vala men tillägger också att det är ju en potential korruptionsrisk. Eh, 16 svenska myndigheter har varnat för stora risker med vala Finns det en risk att svenska biståndsmedel har bidragit till penningtvätt och finansiering av terrorism? Tanken är att pengarna ska gå från punkt A till punkt B via en mellanhand. Vi har krav på mellanhanden att ska kontrolleras mot EUs sanktionslista och vi har en uppföljning eh, via en auktoriserad revisor och köpa en revisor med den här typen av belopp. Det, ja, det är som det är. Hur, hur oroliga är riskerna då? Jag är trygg med att vi har hanterat riskerna på ett ansvarsfullt sätt, men eh, även då kan ju hända saker. Titta på den utredning som nu pågår i vår utredningsgrupp. Det är ganska allvarligt alltså. Och, och budgeten är på 26 miljarder alltså. Ja. Det är ju ganska mycket pengar. Det är ju ett par, tre miljarder sådär som drygt. Mm. Som är borta. I avgifter bara. Bara det är ju rätt mycket där. Ja. För när man får se 30 länder humanitärt bistånd. Syftet är att rädda liv och lindra nöd för de människor som drabbas av väpnade konflikter. Ja. Ja. Det kan man ju säga. Det är ju en del, alltså. Mm. Faktiskt. Speciellt i Sverige just nu. Och eh, finansdirektör Paul Kildemo, ja, han lägger ner på norsk hydro. Det var ju konstigt. Ja. Faktiskt. Mm. Norsk hydro. Birkeland. Eida Wallenberg. Mm. Kanske han den där motståndsrörelseledaren också. Hauge, oh, va? Ja... Ja. Han Max Manus var väl aldrig så förtjust i honom, om jag tolkar det rätt. Nej. Ja. Ja. Konstigt. Ja. Alektas nya ordförande avgår, Karina Åkerströmmas alltså efter tio dagar. Min bedömning är att jag inte kommer kunna tillvara av pensionsspararnas intressen på det sätt som Alektas kunder har rätt att kräva. Ja, det är, det är konstigt och det skrev nyligen Åkerström som för detta Handelsbankens vd riskerar att bedömas som jävligt på grund av banks relation till Heimstaden. Ja, Alektas största innehav. Ja, var konstigt. Ja... Heimstaden i nytt blåsväder, alltså. Mm. Personalen längst ner på golvet måste genomföra antikorruptionskontrollfrågor. Ja. Herr Johansson tänker inte delta i det spektaklet, säger han. Det borde bara gälla chefer på beslutsfattande nivåer. Ja, det kan man ju säga. Det här måste vara svårt att, att, att jobba med. Och som etablerar sig i Etiopien redan på... Ja... 1990-talet står det på någon svensk sida när man googlar, men i verkligheten vet jag inte hur det var. Alltså. Ja, jag tog nämligen upp det där, för jag... ja, konstigt. 1894 tycker man på Erikssons hemsida. Det finns ett fel, upptäckte kon i det. Ja, Han är så skarpsynt ibland. Mm. Ja, ja, men det vet man ju inte. Skrämligt knäpptyst om Navalnys död. De pratar ingen om det finns det inte. Det är ju väldigt märkligt alltså. Här i Sverige vet man ju att man ska tiga. Varför ska man inte ge dem medialt utrymme om det är så? Ja. Tills man måste. Och då ska man skriva sönder skiten. Mm. Ja. Och då vill det jävla till att man har på fötterna annars blir det fel. Och vi, kan säga så, vi får tacka. Vi tackar. Vi tackar. Vi tacka. Vi tackar Säpo, vi tackar FOI, vi tackar Dramaten och vi tackar Säpo flera gånger för allt de har gjort alltså för det här och verkligen det har varit brunmärka med på listor och det har varit ja den här rutten demokrati och nu den här uh, anti etablissemangsextremismen och ja uh, FOI också då, som sagt som gör utredningar åt Säpo. Ja uh, Dramaten tackar vi för. Vi tackar Kent Värne. Ja, och Sveriges Radio. Ja, det, det måste vi göra. Och, och ja, vi tackar Expo såklart. Det gör vi. Det gör vi. Och vi ja, tackar Aftonbladet och så vidare. Det är ju faktiskt rätt bra att de har hjälpt till precis exakt som de har gjort under hela den här resans gång. Ja. Det är klart att det kan inte vara roligt sådär om man inte är säker på vad man håller på med. Det kan jag ju livligt föreställa mig. Men å andra sidan så för mig har det inte spelat så stor roll, varken där med hot och såna här skit heller. Alltså man kan säga att men, några decennier på nattklubb så vet man väl ungefär vad det handlar om. Ja, man har i alla fall en uppfattning. Och det är ganska betryggande i sig alltså. Mm. Och trots att det gått mer än två veckor sedan Alexei Navalny dog i ett sibirisk fängelse, i en sibirisk fängelse har den ryska presidenten Vladimir Putin inte sagt ett enda ord i offentligheten om sin politiska motståndare. Jag vet inte om man ens är värd att kallas politisk motståndare. Han är ju aldrig omnämnd i eh, N några politiska sammanhang i ryska medier på det sättet utan han är ju bara omnämnd i ryska medier för att han omnämns i västerländska medier. Och sen dessutom förekommer på film med Carl Bildt och sådana här jättebra grejer. Eller får polonium i kalsongerna konstaterar då svenska undersökningsinstitut eller vad ska jag kalla dem för? Som uppenbarligen har referenspreparat alltså för att fastställa. Det är ju jättekonstigt. Ja, det är inte ett dugg jävla uppenbart alltså. Nej, det tycker jag verkligen inte. Alltså. Ja, och statligt tv har ju inte liksom... Dödsfallet meddelas kort den 16 februari och sen dess har det bara N har några få uttalanden gjorts för att svärta ner hans enka Julia Navalnajevs rykte men att varken stats eller Putin pratar om Navalny är inget nytt utan en del av en taktik från Kreml. Det säger den ryska statsvetaren Greg Jodin vid, vid universitetet i Princeton. Om ingen pratar om det på tv så finns det ju inte, säger han. Nej, Nej det är ju lite så alltså. Mm. Men samtidigt så blir det ju tvärtom nu när det vänder, när bordet till och med hamnar upp och ner för att se det. Ja, inte satt fast helt enkelt. Det är ju speciellt och nu har det blivit så illa att Trump landar ihop Biden med Obama enligt eh, mainstream media då. Mm. Eller? Det är enligt mainstream, i MSM alltså just. Ja, uh -huh. eller MSN är det. Mm. Microsoft är det. Mm. Konstigt. Han är, jag måste dra honom också lite grann, mm. som vi sa från början. Ja... Me and Michael... Mm. Solningen verkar inte vara så farlig. Nej. Kanske D-vitaminbrist det, det, är en stor grej, en stor fråga. Mm. Kanske den här... Grejen, ut, utsläppen upp i luften, är, är det någonting med det kanske? Jag vet inte. Hur är det egentligen med eh, soliga dagar? Hur många har Sverige? Hur många har det, Australien? Ja, det där är ju jättekonstigt alltså. Kanske det är... Jag vet inte. Mest hjärntvättade befolkningen, sa någon där Ja, oh, jag vet inte. Vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal i alla alltså, fall, sa Trump. Till allmän fasa alltså. Ja. Ja, solen är läkande, säger Paula. Ja. Det är konstigt. Mm. Ja. Faktiskt, alltså. Mm. Och, och Trump är som sagt förvirrad nu. Det är han. Blandar ihop Biden och Obama igen. Ja mm. Mm. Ja det vet man ju inte. Faktiskt. Och SCA skogsbruk ska vi inte tala om alltså. Ja. Och, och det verkar ju jättekonstigt med allting. Och nu har det här revisionsbolaget som eh, sköter de här miljöcertifieringarna. Eh, då, ja Norska Veritas där. Mm. De har sagt upp alltså. Nu i helgen. Från krismötet i förmiddags. Mm. Vad hände där, egentligen? Ja, det de, de sa... Jag vet inte hur det var. Var det resursbrist? Var det någon konstig, alltså en jättekonstig förklaring som ingen av dem kallade till det här mötet. De förstod inte. Det där kan inte vara sant. Mm. Nej. Det kanske inte är sant. Ja, ah, just det. Norska. Ja, norskt också. Det är liksom ett klipp. Det Var inte något annat med något annat klipp någon gjorde? Norskt. Som hade med sig... Jaktstugan, han, Fan. Det var ju en norsk miljardär som köpte den, ja. Just det. Den här rensningen på något vis som känns som den ligger i... Det den är, liksom. Mm. Mm. Luften. Kan den ha med de här grejerna att göra? Ja. Ah. Bevarande åtgärder genomförs för de kända förekomsterna av rödlistade arter som påverkas av skogsbruk. Ja... När ett revisionsbolag hittar brister och det inte mot miljöcertifikatet kallas det för en avvikelse. I detta fall är det en allvarlig avvikelse och därmed något som behöver åtgärdas inom tre månader för att bolaget ska behålla sitt certifikat. Det är ju ganska så skogskunnigt folk, många av de här som är på sånt där som i morse, en sån där kurs kanske det var uh -huh. Kanske de har uppmärksammat det här sedan långt tidigare. Uh -huh. Kanske man har planterat såna här. Vad heter de? Kontorta. Träd då? Ibland andra träd för att ta hela skiten. kontorna får man ju ta när som helst. Kan, kan man ha gjort såna här grejer också? tror jag. Ja, jag vet ju inte alltså. Ingen aning. Ja. Oh. Och... Mm. FSC Sverige uppger att man känner till i enstaka fall då det tidigare skett av, att avtal sagts upp på initiativ av certifieringsorganet. Det händer då och då att bolag byter certifieringsorgan. Om vi vet vad det beror på eh, är det för att vi har pratat med andra parter som berättar det för oss. Men vi har alltså ingen god överblick eh, hur vanligt det här är i ena eller andra är att se, Men när man ser upp avtalet skriver Beatrice Jansson som och ansvarar på FSC Sverige alltså. Ja. Och bortförklaringen var ju något sanslöst korkad alltså. Det var precis som det var gjort för man skulle ana att det inte var som de sa. Uh. Nej, jag, jag, vet, jag vet ju inte alls. Jag har inte där. Jag fick lite... mess om det helt enkelt. Ja. Peter Eriksson undrar om det norske vedet kanske avlusats? Kanske luskammats? Ja, man vet ju faktiskt inte det Peter. Det vet man inte. Men man kan säga att det känns som att det ligger i farans riktning att det är så. Ja. Vi steppar alltså upp för en ny vecka och Donald Trump varvar upp för en ny mandatperiod i Vita huset. Den här gången Ja, kommer han förberedd med en detaljerad agenda, projekt 2025. Alltså. Utrensningen av statsanställda, jakt på politiska motståndare. Presidenten kommer att utöva sin makt på ett radikalt sätt som för tankarna till auktoritära ledare som Putin, Erdogan, Modi och Orban. Jag tror inte att den amerikanska demokratin överlever en andra Trump-period, säger demokratiforskaren Staffan i Lindberg. Förra gången var Donald Trump en gröngöling i Vita huset. Han kunde inte systemet och hade inte verktygen för att driva igenom alla sina idéer. Det fanns också personer omkring honom som bromsade. Idag är läget helt annorlunda. De första 180 dagarna år 2025 efter en eventuell valvinst som USAs president i november 24 är redan planerade. Det är den konservativa tankesmedjan The Heritage Foundation som satt samman handlingsplanen Projekt 2025 med nyckelpersoner, strategier och granskningar av kryphål i lagar för att ta ett helt nytt grepp om den exekutiva makten i USA. Personaldatabaser sätts samman med lojala trumpister som ska ersätta det som Donald Trump kallade ”the deep state” konspirationsteorin om ett hemligt nätverk av statsanställda och företagsledare som undergräver presidentens makt. Eh, ja. Att Trump har auktoritära ambitioner är ingen direkt hemlighet. Han har själv halvskojat om att han ska bli en diktator, men bara första dagen. Eh, vi ska stänga gränsen, bara, bara, borra och stålja. Alltså. Sen ska jag inte vara någon diktator, sa han på sedvanligt manér i en intervju i december. Eh, det som gör att larmklockorna ringer och statsvetare istället att Trump också sagt att han tänker ge sig på politiska motståndare. För detta ska han använda justitiedepartementet och den federala polisen, FBI efter att myndigheterna först rensats ut och besatts med lojala medarbetare. Och med lojala tolkar vi naturligtvis det att de är lojala till konstitutionen som sig bör. Alltså. Det är konstigt varför de behöva ersättas då, om de ska vara lojala till konstitutionen. Mm. Detta var något han också flaggade för i den förra valkampanjen när han fick sina väljare att skandera “Lock her up” om Hillary Clinton men lyckades driva igenom under in, men inte lyckades det vara igenom under mandatperioden. Nej, för det kanske inte var något läge att ta Clinton då, för det var mer som skulle tas och det hade inte varit möjligt om man hade tagit Clinton då. Det där har jag förklarat någon gång. Förlängningen av detta är inte svår att se i alla fall då. att använda rättssystemet som polit mot politiska motståndare och alla som sticker upp, journalister, akademiker och andra som vågar säga något. Det är klassiskt auktoritärt är att ta kontroll över statsapparaten och använda dem för egna syften, säger Staffan Lindberg, professor i statsvetenskap och demokrati demokratiforskare vid Göteborgs universitet. Enligt Limberg rasade USA i demokratiindex redan under Trumps förra mandatperiod och han befarar att den amerikanska demokratin inte skulle överleva en ny eh, Ja, Det är så mycket i det amerikanska systemet som bygger på överenskommelse Ta till exempel antalet domare i den amerikanska högsta domstolen. Det finns inget som hindrar att Trump en dag, dag ett på jobbet tillsätter tio nya domare som är lojala mot honom, säger han. Nej, jag vet inte. Mm. Men det ska ju igenom senat och kongress också. Mm. Det skiter han tydligen i den här Lindberg. Att eh, domstolarna och domarna skulle stå emot när Trump beordrar processer mot oppositionen inte alls säker och jag tror att de har maktdelningsprincip för övrigt i USA. Det kanske han känner till då inte Dels tillsätter presidenten en stor mängd domare och åklagare på federal nivå på samma sätt, som på samma sätt skulle väljas utifrån lojalitet mot Trump. Jaha. Mm. Väljs inte de av befolkningen då? Ja. Representanthuset kan ju dessutom enkelt sifta nya passande lagar om Trump tar majoriteten där. Mm. Jaha. Har inte... Nej, kanske. Ja. Ja, Staffan Lindberg pekar också på att den amerikanska rättvisan inte har visat sig vara så rättssäker som till exempel diskriminering av minoriteter. Ja, Dag Blank, professor i nordamerikanska studier vid Uppsala universitet menar att en del domstolar har visat motståndskraft mot Trumps agerande. Blank beskriver Trump som en affärsman som länge anlitat advokater och använt stämningar för att skrämma och driva igenom sina affärer och som fortsätter med detta som president. Det är därför Trump tänker att domare och åklagare som han tillsätter ska lyda honom. Ja, han vet vad Donald Trump tänker? Vilken baddare alltså. Ja, vi vet att domare som tillsätts av tidigare presidenter ha styra dem. Jag har visat sig mer självständiga än vad presidenten har hoppats. De vet att de själva sitter på livstid och ser bortom en specifik presidentperiod. Chefsdomaren John Roberts reagerade för några år sedan på Trumps prat om Obama-domare och Trumpdomare i en ovanligt stark markering och sa att det finns bara domare. Å andra sidan finns det en oro över att den juridiska självständigheten håller på att undermineras, inte minst också domstolens roll i de aktuella målen mot Trump. Det blir intressant att följa. Ja, det är väl lite grann det vi sa från början här nu. Trump kan utse just justitieminister biträdande justitieminister som man hoppas ska följa hans order. Alla gör inte det. Vi såg illustrativt exempel där justitieminister William Barr avgick under Trumps försök att få det, det ändrat, säger Dag Blank som kanske fattar eller inte fattar vad det är han säger. Men en ny period med Trump skulle innebära en politisering av myndigheten och statsapparaten eftersom statsanställda kommer att bytas ut. Ja, det gör de ju alltid där, faktiskt, men det kanske han glömmer också. Hotet mot demokratin kan också ligga på ett annat plan, något som är omöjligt att skydda genom lagstiftning. Det är svårt att stoppa den som bryter mot oskrivna regler och normer och använder sig av lögnen som verktyg. På det sättet att Trump förändrat vad politik är i USA. Tidigare har det varit otänkbart att ha en presidentkandidat som är åtalad. Första gången som Trump tog till rättegången var det en stor nyhet som följdes live. Idag är det vardagsmat. När han blev ertappad i skandalen med ”Grab them by the Pussy” i valrörelsen 16 hade republikanerna panik och undrade om de skulle ersätta honom. Men i valet så... Han överlevde ju det. Ja, det, ”Det blev en ögonöppnare för mig”, säger Dag Blank Ja, han har gått och sovit på jobbet för hela... Och gör väl fortfarande kanske till en del. Jag vet inte. Det har blivit en normalisering av den typen av beteende och händelser som accepteras numera, säger han. Och Åsa Wikfors, professor i filosofi vid Stockholms universitet och författare till boken Alternativa fakta om kunskapen och dess fiender och därför demokrati om kunskapen och folkstyret, med Mårten är inne på samma spår. Det finns outtalade normer i en demokrati. En president som blivit påkommen med en lögn har tidigare backat och sagt ”hoppsan, det blev fel”. Den normen att Trump bara upplöst. Liksom många andra om man förhåller sig till myndigheter eller fängsla politiska motstånd som man pratade om när det gällde Hillary Clinton. Det var ett otroligt normbrott som man kom undan med. Det är såklart som, sånt som diktaturer håller på med. Ja. Det här är ju liksom... En, vad ska vi säga? Det är en stegvis anpassning till verkligheten alltså. Folk som inte vill måste faktiskt ändå och sen går det på så här alltså. Ja. Det, det är ju fler rättsliga problem man får, desto bättre prassar det in i den här berättelsen alltså. Ja, trums narrativ vet som hans anhängare hejar på att vare sig de tror på det eller inte så är han en slags martyr alltså, som lider för deras skull och att systemet och rättssamhället är emot dem. Ja, det är hela det här som det bygger ju på att det finns ingen djup stat alltså. Det finns ingen eh, sån, Det finns ingen globalistisk eller inget globalistiskt konglomerat som verkar för den enskilda vinstmaximeringens skull på bekostnad av det allmänna. Det finns inget sånt och, och jag vet inte, det, kan, det låter ju lite, det är som lite barnsligt liksom. Eh, ja. Två tredjedelar av Republikanerna tror att Joe Biden vann på grund av valfusk. Alltså. Ja. Flera undersökningar som gjort visar att 60-70% av republikanska väljare fortfarande står bakom påståendet att valet blev stulet. Hur många som tror på det, det på allvar går inte att säga, men det är många enligt Wikfors där. Ja. 47 procent av amerikanerna ser Kapitoliumhändelsen som ett uppror. 43 procent menar att det inte är ett uppror. De tror kanske att det är underrättelsetjänsterna som ligger bakom det där. Vad säger Tacke Karlsson? Ja, jag vet inte. Allt färre republikaner beskriver Kapitoliumhändelserna i negativa termer. Bara 15 procent anser att det rör sig om ett upphör. 23 mot 33 procent för, för två år sedan. 51 procent av republikanerna ser det som en legitim protest dessutom. Bara 4 av 10 tycker det amerikanska demokratiska systemet i grunden är sunt. Alltså. 3 av 10 tycker inte det är sunt alls. Alltså. 81 procent av amerikanerna upplever att man är djupt oenigt som folk. Vad fan är det för någonting för det första? Ja. En djupt oenig befolkning, heter det. Ja. Enligt Staffan Lindberg kan inte demokratin överleva om politikerna ljuger och blir trodda. Ja. Om valet inte handlar om vad politikerna har gjort och om att utkräva ansvar om de kan ljuga och bli trodda och det inte spelar någon roll vad de gör, då blir det meningslöst att gå och rösta. Ja, när lögner och halvlögner blir det som förhärskar, då upphör demokratin att fungera. Är det svårt att fatta var vi befinner oss i Sverige, eller? Jag tror inte det. Nu börjar det bli tydligt. Kom igen nu, alltså. Nu gäller det bara att öka. Ja, eh, ja. Och, och sen exempel på lögnerna då. ja... Att, att ekonomi var jättedå, jättedålig nu och var, var mycket bättre under Trump. Det är jättelögn, alltså. Ja. Egentligen så, så är det ju samma jävla skitsystem fast nu är det eh, mer illa däran utifrån hur skuldmättnaden ovillkorligen utvecklas. Så det är liksom ingen snack. Det blir sämre, helt enkelt. Ja. Och ja, det är konstigt, alltså. Och, och det här med vem som nämner vid namn, alltså. Deplorables. Ja, ah, Neandertalare så visst Joe Biden häromdagen. Det där är ju konstigt. Ja, ah. ah, jag vet inte. Verkligen, verkligen konstigt. Ja. Ah. Och det här med att använda justitiedepartementet med FBI för att angripa politiska motståndare. Ja, men det beror ju på vad de har gjort antar jag, eller? Ja. Ah. Skrota anställningsskyddet för tiotusentals statligt anställda. Vad säger du om, vad säger du om att skrota anställningsskyddet för regeringskansliet kanske? Mm. Så att han kan rensa ut vad han kallar the deep state och ersätta opolitiska tjänstemän med egna lojala medarbetare. Ja, vad som om medarbetare som är lojala mot konstitutionen först och främst? Kanske en bra grej alltså. Men vi har ju inte ens någon konstitution att vara lojal mot. Eller vara lojala mot. Är inte det ett problem snart? Ja, jag vet ju inte. Ja, det är väldigt konstigt alltså. Och sätta in USAs armé mot knarkkarteller i Mexiko. Ja, ja, jag vet inte. Väldigt konstigt, tycker jag nog. Mm. Ja, kära ni, det är helt otroligt alltså. Och Claes Johan Hederstedt alltså. Mm. Han har i Svenska Dagbladet eh, beskrivit det en massa med militära begrepp och så där. Det tycker ni ska ta och ögna igenom det. Men nu har jag kört i två timmar och det blir för mycket alltså. Och eh, vi kan säga att diplomatbilen från... Eh, ja, det var ju konstigt. Som sagt, Etiopien ja. Oh. Här har Ericsson funnits sedan 1894 tror jag det var. Det var det samma år som Kina dessutom? Det tror jag. Har jag för mig. Det var ju väldigt speciellt alltså. Och, och Eriksson har ju det på sin eh, sida då. då. Ja, 1894 började telefonförsäljningen. Och nu hamnade det då, och, och, ja, och där gick telegraferna på den tiden också. Vid, vid järnvägsspåren alltså. ja. Mm. Nu hamnade en bil på järnvägsspåren. Mm. Men det var väl ingen Volvo? I alla falla? Jag tror inte det, men jag är inte säker. Det är jag inte. Nej, jag undrar om det vad det är för någonting alltså. Mm... Som sagt, och en... Ja... Sören paper är död, alltså. Ja... Det är ju konstigt. Mm. Han drabbades av i under som möter på fredan Det låter ju konstigt. Ja. Oh. Ja. Oh. sören Papperpålsen. Mm. Ja, jag vet inte. Danska konservativa. Mm. Det verkar verkligen märkligt. Men de sa väl det, att de, det skulle komma tider då folk valde själva? Ja, man vet ju inte. Ja... Sakarova tycker att det finns ingen enig regering i Berlin angående det här med att skicka robotar inåt in Ryssland till. Nej. Nej, men det kan man väl tänka sig. Det kan man verkligen tänka sig. Ja, faktiskt. Och som sagt det här med att smuggla kemvapen och skicka... Alltså det verkar ju... Det verkar gå ihop som fan alltså. Ja. Det, må... det måste jag säga att jag tycker och ja. Vi kan väl säga som så att vi återkommer senast på onsdag. För jag kan säga att det kan hända grejer nu alltså. Och det är ju lite trevligt. Och ni ska ha det allra, allra största och tack för att ni är vad ni är alltså i det här. Mm. Och utgör den förändring vi ser i vår omvärld. Men det, kära vänner, så tackar vi för det här så hörs vi senast på onsdag. Hej!